Ja, vi har inga djur. Har du fisk? Nej. Juhu. Hallå. Smart, jag ska testa. Jag vet inte om radion fungerar eller inte. Check, jag är på tvåan. Ska se vart radio check. Klart tydligt. Coolt. Coolt. Okej. Det här är våra helikopter. Mm. Ja men herregud Kalle, jag flyttar på mig för att kunna läsa. Ja. Okej, ge mig några sekunder ska jag sätta mig. Lanka Smurf T. Yes. Och ni har pistoler. Ja. Yeah. Check. Vad har vi? Har ni någon koll på vart vi har helikoptrar någonstans? X. Nej, jag ser bara att vi var närmast grupp med dem. Sen exakt position antar jag att vi kan behöva lista ut the hard way. Sydvänster, här finns det ju. Exakt. Jag tror vi kommer börja med att checka av. Kan vi lokalisera helikoptrarna så borde det nyttigt i ett så tidigt skede som möjligt. Men det lät också som att ni kommer vara de som behöver transportera ut material. Så att jag tänker att ni hakar på så försöker vi lösa jag tänker att vi löser radiotornet för vi kommer behöva ammunition. Så vi löser detta objektivet initialt och sen kommer Fox jobba på de här. Och så ser vi om ni löser ammunitionsuppgift då istället. Har du kollat på fordonsdepån, Karl? Vad säger du? Har du kollat på fordonsdepån? Hur det ser ut, eller vad? Ja, att finns han. Ja. Inte helikopter. Vi nämnde nyss. Ja. Så att jag tror att vi börjar med OS-vicket för att vi kommer inte kunna skicka upp helikoptern i luften här ändå innan vi har börjat säkra. Så att jag tror att vi börjar med säkra ammunitionsdump så att vi har möjliga resurser för att ta det. Och det var väl också att det fanns civila där som hon pratade med. Yes. Jag hoppas på det. Sivo. Ja. Har väl rätt att plocka upp fientliga vapen. Så vi har våra knallpistoler. Ja, det får ni med. Tack så mycket. Skulle ni komma över något vapen av eget slag så tar ni det sen och byter tillbaks. Mm, absolut. Ja, ja. Ja, snöskotrar då. Oui. Men Kalle, skotrar. Vilken ordning sa ni att folk skulle... Vill ni gå till fordonsdepån först och sen utkikstornet? Radiotorn först. Och spränga det. Ja, precis. Av syfte att kunna komma åt ammunitionen. Okej. Okay. Därför, det jag läste i briefen var att när man hämtade ammo skulle man bort därifrån så snabbt som möjligt. Precis, så jag tänker vi kommer plocka upp ammo. Det var en bil då, eller? Ja, han vet att vi plockar ammo och kör därifrån med den, så att... Okej, okay. Ja, fordonen. Ja, yes. Perfekt. Ja. Har vi kommunikation med de andra, Simmer? Jag hörde... Eller jag hade samband med November Lima samt Tango Lima. Jag har inte kallat på någonting på plutonsnätet än. Okej, men de kan ju få ganska fria tyg där, men du kan ju bara fråga vart de åker så hela tiden kolla på vart de är. Jag ska kolla här nu. Och sen att vi jobbar upp mot en... Jag vet inte om vi ska jobba upp mot en... Vänta. Gemensam position. Gå fast och gå fast. Jag minns när jag skoter. Då avser att förbindelse prövas. Okej, okay. Fox. Samt på mig. Vi hade ingen bridge med då, nej. Nej. Svag. Från Alfa Zero, förbindelse prövas. Tycker du att skotrar eller ska vi springa? Bra. Vi får se. Jag tror inte det finns. Det finns skotrar. Det är två personer per skoter. Så att... Ja, check. Det har vi precis. Yes. Hammar. Joinar in på blås länge. Bak på dig. Okej, vi börjar med struktur idag. Jag kommer leda från blå omgång. Doppler, hammar, triss. Eller ju ännu enklare för att doppler och hammar är skjutpar och jag kör separat. Ni har väldigt fria typer idag. Försök att lösa uppgifterna när er grupp. Nobel organiserar röd omgången. Så har vi den. Vi hade en kraftsamla plutonen. Om ni har frågor så är det bara att prata på plutonsnätet. Ja, ja. Först ut. Har blå AT. Jag har en AT på ryggen. Nice. Den, Doppler, hammar, plockar du nästa AT4 där borta i lådan.
Röd, ni ansvarar för att ta med sprängladdningar. Vi har Demolition Charge och Anti-Tank Mines i den lådan. Anti-Tank Mines lägger ni upp i snöskotern så vi kan transportera med dem. Och även så med Demo Charges. Bra. Vi kommer att... Vi kan börja med att lasta upp i fordonen. Välj ut fordon, ställ upp de fordon som vi ska nyttja. Så tar vi och briefar sen. Röd tar de två högra. Ja, blå vi tar de med nästa två vänstra. Inte den längst till vänster. Ni har ett fordon 260. Eller jag hörde fordon. Vi har transport eller fordon som patrullerar området här så att eller till kör material. Men tack. Hur många är vi? Sex stycken. Sex stycken. Ja. Men då ser hjälp oss att slänga upp minerna i bilarna. Ja, mina är det. Sivo, kommer ni att join in eller kommer ni leda från bakre läge? Jag tror vi kommer följa på er först och bara se hur läget går sen. Ja. Får vi se. Utmärkt. Jag bara ser vad gruppen håller på med så kommer vi fixa någon samlingspunkt. Ja, taget. Okej, VL. Yes. Vår idé är att slå mot radiotornet. Därefter rör oss direkt till ammodamp. Check. Kör ni längs med vägarna eller? Vi kommer röra oss denna vägen. Jag är på gruppen nu men vi kommer röra oss ner till denna patronen där. Mitt förslag är att ni sätter er i väntläge. Någonstans norr här om typ upp i den här terrängen. Redo att röra ner så kallar vi på er när det är dags. Okej. Får vi att och vi kommer bara säkra upp nära terrängen runt Amodamp. Vänta på att ni tar in och så får jag klartecken från er när materialet är klart för uttransport och ni lämnar området. Taget. Vi kan sitta på er plutnät också förresten. Ja, gruppen kanal 3 där. Ja, kanal 3. Ja, på 343. Ja, och nej. Annars är jag vanligt tar plutonsnätet annars så kallar jag på er. Yes, jag sitter på plutonsnätet. Ja, utmärkt. Så är ni norrut på någonstans redo att röra ner säkra materialet, yes. Och sen så lämnar vi området så fort som möjligt när ni har rapporterat ni är klara. Yep. Vi kommer expeditionsväg upp mot radiotornet och vidare den vägen. Yep. Yes, mycket bra. Ja, man kör du eller? Kör. Okej, Fox, lyssna. Ja. Initial uppgift, vi ska destruera radiotornet och därför kommer vi direkt röra oss vidare och slå mot Amodamp. VL kommer finna sig norr om detta området och röra sig ner till Amodamp för att säkra när vi kallar på dem. Vi kommer röra oss först rakt västerut ner till Fabett där vi kommer lämna fordon. Därför kommer vi röra oss upp, vi kommer gemensamt säkra L-ställning höjd 63. Säkra alla riktningar. Därefter kommer röra sig ner, säkra radiotornet. En omgång kommer röra sig med blå. Den andra kommer understödja från 63. När den främre gruppen är på det kommer vi röra oss fram. Gemensamt säkra radiotorn och adaptera sprängladdning. Med klacker helst. Har vi en klacker i någon grupp? Nej. Nej, då sätter vi den på så lång tid som möjligt. Därefter kommer vi röra oss ner mot ammodamp. Säkra den, kalla in VL. Material ut, exfiltrationsväg. Samma väg vi kommer tillbaka upp till FAP 1. Mitt mål är att vi ska göra det så snabbt och smidigt som möjligt och ta oss ut med minimal skada. Siktavståndet är inte jättelångt så att håll koll på varandra och era sektorer. Bra. Fråga på planen? Nej. Nej. Vi har begränsat ammunition så tänk på det att vara lite sparsam. Jag kommer leda från blå omgång. Så frågor. En grej bara kan man få plats 3 på varje skoter verkligen. Det får plats 3. Jag tar en extra ändå med om vi skulle få problem med dem. Skulle vi ta eld så kommer vi att om vi kör en omfallning förbi hotet och försöka ta oss runt det bara. Vi kommer undvika onödig strid om vi inte ligger föran strid. Bra. Se vad du. Tar ni kö på oss? Yes. Kalle, är inte lika bra att ta med alla, om vi kan det. Vilka alla? Sina skotrar. Gör vi inte det? Du tar den där borta. Det finns en bakom. Jag tar den där. Plutonchefer kanske tar den. Ja, vi kan spara. De har två egna där borta. Jag kan spara en. Ja, response är härifrån också, så att det är bra att vara någon också. Av den orsaken. Okej. Leder blå eller? Blå leder. Jag har aldrig kört dem. Frågor? Kör inte in i ett skär och sten. Nej, nej. Vänta, vänta bara. Okej, Fox, utgår. Led mig.
en hastighet. Anpassa efter terrängen, så håll avstånd bara, så tar vi och rullar ut terrängen. Säkert om möjligheten. Stenar på höger sidan. Det är som att SL åkte på de stenarna. Taget, du sänker den på scenen och kommer kapp. Oh, jävlar! Alfa-Sera. Vi vänder tillbaka. Blå ansvarar för skadomhändertagande, röd sektorkontroll runt omkring skadeplatsen. Vi har halter med fordon. Håll avstånd för sekundära. Skadeplats västlig riktning. Se om vi kan lokalisera någon skada. Lov. Akta för att inte gå för den här elden. En man vill i. Kalle, jag kommer att ja, kommer. Doppler, join in. Inget, man marscherar, sätt tonike på allt ni kan. Sätt tonike på vänster ben. Sätt tonike på höger ben. Titta huvud och bröst. Jag börjar lägga om höger arm. Splint på vänster. Lägger om vänster arm. Börja med benet. Höger. Vänster ben. En till vänster ben. Han är död. Ah, fan också. Ja, vi försökte. Okej, okay. Vi sätter upp fordon på nytt. Utgår vidare. Kalle, ska vi plocka upp deras gear? Nej, vi kör vidare utan. Det åker båda. Två ja, vi lyckas inte rädda dud. Siv var död när vi kom till platsen. Hammar bekräftar nu i kö. Stark snöskoter där. Okej, Fox, vi rör oss ut. Utgår. Passera en väg om 100 meter fram. Det får nog svänga ut vänster. Tempo sänker. Ny väg söderut nu. Jag kommer framrycka med försiktighet. Inget tid att dra. Dike, placera fordon i diket. Avsikt till centra.
Färdbröd vänster, 180 grader. Det går framåt. Ledpåse. Ja, det är precis. Jaha, ledpåse tänkte jag. Jaha, ja. 180 grader. Ett, bara. Glöm inte en annan med Expo. Va? Expo Chargers. De ligger i... Vi ska spränga tornet eller? Får jag spränga tornet först uppgift igen? Ska vi ta med explosiongrenarna nu? Demo Charge är bra till mig, ja. Ta med två stycken, tre stycken. Ska vi inte springa bak och hämta bilarna då? Eller? Svar nej. Det är bättre att ta med dem direkt så kan jag adaptera på en gång. Hampus? Block eller charges? Demos block är största sprängverkan. Inte så dålig sikt ändå tycker jag. Jag ska åka in mellan brädan. Ja. Haltar. Där är en handpress innan vi fortsätter framåt. Ja, du uppvilade handpress. Yes. Ja. Joggar 180 grader. Joggar 180. Alfas gästspel blev kort där. Hade du sett Duds poäng på novembermästaren så hade du förstått varför. Nobli kan ställa in er på att ni kommer nyttja blå framlyktsväg sen för att säkra. Vi kommer gemensamt säkra krönet dock. Uppfattat. Ja. Blå väg. Mot ljud vänster. Okej, Fox, från krönet som jag precis framför oss här så har vi ett avstånd till radiozonen på ungefär 100-150 meter. Och vi är en väg emellan precis öster om oss här, det vi kallar fordonstrafik. Blå kommer vara återberedskapet från höjd 63. Röd kommer framrycka efter att vi har säkrat och bekämpat det vi kan från höjderna. Kommer röd utgå, framrycka, flankera vänster i ett blå linje, upp, adaptera sprängladdningar. Så fort sprängningen är adapterad kommer det gemensamt rörs ner mot UPK 106, det vill säga rakt i sydostriktning. Fråga på planen. Utmärkt. Röd avställning, 120 grader, gemensamt säkra krönet med röd. Fel. Röd säkra avställning, 110 grader. Blå på mig. Röd blå. L-ställning, riktning 120. L-ställning 120. Låga spänningar. Röd 80, hammare. Framåt. Vinden, just. Sikt på kortbandet. Bunker 140. Är någon försikt på tornet som inte har någon tung KSP där? Sikt på två torn. Uh.
Kan ni se några skyttar i tornet? I det västra tornet. Gå. Bra, gemensamt ställde upp den på mig. Öppnar inom 5-10 sekunder. Vi är inte uppställda. Gör det fort, rapporteringen är klar. Börja det då. Eld inom 5. Vi har bara en man i det. Fordon höger, fordon höger. Höger. Lastbil. Upp där på lastbil. Ladda. Insikt. Check. Blå framåt, framriktsväggen är tidigare. Röd framåt enligt tidigare. Röd framåt. Röd har ett extra roadblock här precis. Från Golf Alfa, vi befinner mig just nu på efterkuleringsplats genomför sabotage utav fiendens Rädda höger. Fuck. Rädda höger. Utrustningen, fiendens utrustning. Kom. Jag har fattat vart tänker ni röra er efter ledningsbakten? Kommer röra oss ungefär 1 kilometer åt min nordöst. Slå mot radiotorn samt vägspärr. Kom. Radiotorn, vägspärr. Tack för det, slå kom. Från Golf Alfa, klart slut. Hotel Alfa, Hotel Alfa. Kom. Jag ser statsfrågs, kom. Lådgans vänster, 100 grader. Destruerat radiotorn, hittat en papperslapp med eventuell intel. Jag har inte riktigt haft tid att läsa. Nedkämpat multipla patrullerande fiender också. Hus 5, CC-tallarkör 0716, namn och status börjar närmast orange. Annars, hela och reda. Alfa så kom. Fattat. Kom. Tack för det. Men där kommer du. Repetera. Hörs väldigt jättedåligt. Höj rösten. Kalle, Kalle. Fuck up. Har ni syn på 0723 där någon? Svar nej, kom. Okej. Det är en liten roadblock där som vi kommer passera på vägen till radiatorn. Lastbil på vägen höger. Täck dig höger! Röd rör sig fram, blå rör sig framåt för att säkra vägen så att inte fordon kan komma framåt. Röd linje och 10. Nära får vi ta oss väg. Blå rör sig framåt vägen nu. Röd passerar vi över till andra sidan. Kommer upp vänster om det. Hammar, täck höger. Jag tar vänster. Täck höger. Hampus. Röd säkrat vägspärren. Vi fortsätter in planet. Foxtrot Alfa från Sierra Lima, ni har en tekniker, står noll om er och skjuter med granatkastare. Foxtrot Lugan. Klart sett. Granatkastare norrut. Så skjut. Gå på mig. Röd på skador. Så gräv ner er. Blå jobbar på säkra tekniken.
Hälsa den. Ta stenarna framme. Ja. Norrut fick jag bara rapport om. Var försiktig över en granatspruta bara. Kommer hit. Fordon kommer vägen. Röd var beredda bekämpa på vägen. Teckningen lämnar om något. Röd fortsätter med tidigare. Blå på mig. Blå på mig. In i kompan, passera. Sera. Alfa, sera, alfa, sera. Kalle sist. Det är svagt. Fråga för Alfa, hittat Intel. Kom. Du kan se det Intel, kroppar. Säkra bunker. Kom. Bunker klar. En stycke låda. Visar video på fientliga soldater som ser ut check. Att slå eller skjuta på egen trupp. Det är upplänning klar. Kom. Och klart om egen trupp blivit dödad. Men videon fejdar ut strax innan. Vi kommer dessa upp till det här bunkade upp. Ah, okay. Hammar. Tack för informationen. Ja. Uros. På mig. Joggar. Säkra bunker framåt. Golf Alfa. Böd återuppbyggt. Där var ni klar. Vi går in och säkert. Alfa har hittat Intel gällande en stycke yes. Plats. Vi ska tälsa den Doppler sen uppe på tornet. Vilket är typ din seta postkom. Upprepa namnet. Mot ljud sydväst. Intel. Oss. South of Rautakorpi så är en command site bör vara samma markör, du har ledningsplats, kom. Vända om igen. Ja, spara ammo. Kom. Bör finnas 5 stycken fientliga kontakter, kom. Vad har du gjort nu? Ställ in 10 minuter på timerna. Svar jag, 5 stycken kontakter, kom. Rättning. Sätt vår sida, friendly soldater, i ledningsplatsen, kom. Var har vi själva radiotorn? Vi hade inga friendlies i ledningsplats, kom. Taget Intel pekar på 5 friendly, alltså till fångatagen. Evekon för de som försvann i snöstorm, kom. Jag tror jag tog 4 block. Okej, lägg 2 stycken på den här radiomassan. Vi har inte hittat egen soldat, kom. Har det taget. Intel sa det du sa. Lycka till, sök vidare. Mot alla fall, kör kom. Kan jag ställa in tiden? Är det olika klipp här, bara samma? Jag sitter och kollar. Nej, jag tror det är samma då. Jag har inte svart. Ta något annat. Victor Lima, Victor Lima. Victor Lima. Det var samma video som de hittade. Skulle man svara? Från Fox Alpha. Fox Alpha påbörjar nu inom kort transport ner mot Ammodamp. Kalla in er så fort vi är på position. Tryck upp. Ställ 10 minuter så kan vi spränga en till om det räcker. Klart slut. Jag just börjar sätta dem på 15 minuter. Taget. Blå, let mig, drös ut. Doppel. Alfa-sera. Vi tar denna. Från Golf Alfa hittat 4 stycken döda egna trupper. Flyg kom. Precis vid ledningsplatsen frågas om. Svar jag kom. Klarset.
Röd då påbörjar fottransport ut mot UPK fjällbyggnaden nere vid Amodamp. Målet är att säkra byggnaden. Ni tar kö på oss, kommer upp så fort som möjligt. Spräng. Röd springer kampen. Det ska bra, komma upp svärmen. Riktning. 105. Det här motorljud var den höger, sydväst. Sen ser jag ett motorljud, sydväst. Alla för hörselobservation, helikopter öst om nuvarande setan. Med det patrullerande röda linjen klart. Vad som är den lastbilen igen? Blå går. Går. Nej, röd går. Nabel, se till ni kan springa. Vi kan springa. Yes. Röds uppgift, säkra byggnad 109. Blå kommer sektorkontrollen runt kring, sen rör sig fram och säkra ammodamp. Ni kommer till resten i byggnad efter att den är säkrad och täcka det från. Uppfattat. Joggar. Joggar. Går. Börja bredda höger. Ser inte ut att vara en bra, men jag vet inte det. Den byggnaden är inside mer. Ah, det är en sån byggnad. Check. Det nyttjade skyddet som finns redan där. Vi ser byggnaden bort höger. Så vi passerar bakom er och tar ut det på er höger sida istället. Gör så. Ser jag igenom. Blå, Älvstränen krönet, riktning 110. Älvstränen krönet 110. Går på linje. Framåt. 90 grader. Bra täcka här från stället. Vi kommer göra en omfall bort till byggnaden vänster. Hammar du leder. Civila bakom den trasiga ladan. Ja, vi använder den här lilla kullen. Ja, gör så. Hammar du det. Känns inte så användbart. Yes. Röst. Ja, väl ser ni de civila. Topplever röst. Helikopter vid den norra byggnaden. Taget. Säkra byggnaden. Ingen inbrytspunkt vänster. Civila framåt. Doppler. Yep. Sök ställningen vid helikopterna. Täck nordlig riktning om, eller upp med vägen här, om teknikern skulle komma in. Hammar. Vi drar framåt. Säkra byggnaden på vägen förbi där. Vi drar framåt där. Juggar. Juggar. Viktor Lima. Lima svara. Ammodamp säkrad. Vi håller inventarier. Sluka. Det taget, vi åker i alldeles strax. Vi är en ensam fia på vår position så vi ska ta hand om först. Klart slut. Öppna. Öppnar. Klart. Okej, Hammar, inventera materialet här. Därefter tar jag upp vänster sida byggnaden. Se hur mycket vi har där som vi har att jobba med. Från Victor Lima till Foxhot Alpha. Victor Lima rör sig nu till punkt Ammodamp. Klart slut.
plocka på oss typ 5-5-6 och ett KS på Magda så har vi toppat av. Nej, full memo, andra är tom och sen har vi möts. Check. Ta med fyll på sjukvårdsmaterial också. Ja. Victor Lima upp väg in norrifrån. Vi håller sektorkontroll tills att de har plockat upp materialet. Vi toppar också av vårt material här innan vi lämnar området. Kalle. Kom. Frennes väg in från nordöst nu. Kalle. Okej, Nobel, kom. UPK 10-0. Har vi stora lader söder om oss. Kan vara intressant för oss att söka igenom. I taget, vi kommer lämna området snart som möjligt. Vi hoppar över det. Vi kommer utgå härifrån så fort materialet är upppackat. Jag uppfattar. Rör kommer upp till ammodumpen. Åka på. Ni behöver inte, vi har material åt er som vi kommer transportera tillbaka. Så håll kvar det då. Kalle, har ni inte några vapen eller? Material, ammunition där inne. Tack. Allt är mitt på sen vet. Oh, shut up. Smär. Det är bra. Var det någonting i fordonet eller? Jag har inte kollat. De som står här, vad är det för några? Civila, bunderna. Det blir smockfullt när jag har de här jazz. Vi har 6 minuter kvar till spräng. Vi har 7 minuter kvar på spräng. 7 minuter taget. Kan ni ladda upp de här kanske i våra snöskotrar? Nej, för stora. De här då? Ja. Det känns ambitiöst. Jag tror inte snöskotrarna har cargo. Mm. Så ni bara laddar på er ammo eller? Ja. Vi hittar en skytt som vi har. Jag har en AK. Oj vad bra, mycket ammo. Men ni måste väl ha tagit ner lite fi här eller? Ingen aning. Spår för. Finns vi i radiotornet? Vi kommer ge oss på ammodampen nästan för ni faller kopplar. Yes. Yes. Vi tänkte, har ni skjutit lite fi som vi kanske kan samla vapen på? Det var förra objektivet var det. Om ni rör upp till radiotornet 0745 och vi spränger laddning på tornet där. Ni kan utgå dit. Vi kommer röra oss upp dit gemensamt också så att... Vad sa du? Den sprängs 0745? Ja. Ah, okej. Vi kommer att röra oss förbi den terrängen här så att på vägen tillbaka. Taget. Då väntar vi. Ja, precis. Smurfte. Yes. När ni åker. Ska ni tillbaka sen till er ursprungsplats? Nej, det finns ingen anledning. Jag tänkte om någon av er kunde åka till Velvantar här och se om ni kan plocka upp en long range radio åt mig. I så fall är det när vi spanar i folk. Mm. Jo. Tjena. Ja. Någon som känner sig sugen? Jo. Skandi förtroende. Jag tänkte... Ta en runda. Ja, väntar vi här. Och hittar du två så tar du två. Nej, jag ska markera. Har du plats i ryggen? Nej, jag väljer skota. Jag fyller den med ammo. Ja, just det. Smart. Man fyller. Hörsade från norrut va? Fordor. Ja, vi har stött på längs den vägen ett stycke teknikal och ett stycke civil lastbil. Taget. Var de för KSP golf? Jo, det bekräftar jag. Han åker ju nog. Tanke. Jag vet faktiskt vi plockar lite ammo och sjukvård och lägger i skotan. Jag skiftar. Jag tror att de är 58 år, men... Jag tar lite ammo. Jag ska la... Ja, Infinite Ammo glitch här. Tänkte du till oss själva eller tänkte du till AK? Men jag kommer inte sönder där så vi har ingen ammo sen. Men det är Infinite Ammo här så det är. Fox, vi inväntar klartecken från VN då. De är klara med ammunition på fyllnad därför kommer vi tillbaka samma väg och kommer in.
Vilka fanns det till låda där bak? Är det någon mer i den här? Det är medicin och sånt. Boring. Vad håller med du? Boring. Väntade ni på sig eller? Kan du stoppa i lite... Vi väntar på er. ...munition charges också eller? Ja, vi är ju redo. Gemen. Bra. Fox, vi lämnar området. Hammar. Ja. Hur oss? Riktning kom. Samma väg vi kom. Röd kommer leda. Tillbaka till fordonen. Svar ja. Nästa objektiv kommer bli fordonsdepå. Vi kommer röra oss förbi radiomasten, bara bekräfta att han är utskjuten. Vi har ammunition så vi kommer fördela ut till röd. Vi kommer lämna området en bit bort där innan vi fördelar ut ammunitionen. Svärm typ 300. Svärm 300, vi rör. Vi rör oss. Dumma pipa. Vrider om 270. Riktar in, riktar in. Filma svara. Färginflation, motljud, hörselinflation, sydöstlig riktning från er. Var beredda på möjlig fordon på väg in därifrån. Luka. Ja, det är taget. Jag rör mig snabbt som vinden. Klar slut. Möjlig kontakt 280 grader, 250 meter ut. Går. Förslag, antingen svänga söderut eller norrut. Jag har 2,5 minut kvar på späng. Vi kommer halt där. Röd elställning, 230 grader. Blå på mig, blå på mig. Ja, vi riktar oss 230. Mycket ammunition behöver du nobba? Kanske 2 mag, max. Jag har inte skjutit så mycket. 2 magasin i ryggen. Hammar, du hade KSP ammo va? Hade jag. Hade du KSP ammo? Nej. Nej, check. Nej. Det är magasin. Och så är du förklarad för nu. Ja. En och en halv minut. Bra, let mig, vi går. Kommer bekräfta att det blir utskjutet, därför kommer vi röra oss förbi. Yoga. Hallå. Yoga. Hallå, hallå. Hallå. Det här är 122. Ja, till den idag. Ja. Alltså... typ... öl hade sitt. Tid kvar, Nobel. Vad? Ja, tid kvar. Fett sekunder. Halt där. Ja, okej, så då mitt emellan mörk. Halt. Skydd bak. Så till exempel en ale, en IPA, en... ja, ja. Jag har hört mycket prat om en kyckling, jag vill fan veta vad det är för något. Så det är den kycklingen jag käkat till middag. Såg du inte bilden? Vilken den är här? Nej. Jag bara skämtar med det. Ja. Åh, oh, fan. Spot on. Har du stött kämpat? Ja. Det är bra. Vi rör oss vidare. Led mig. Jokar. Kalle. Alltså, alltså. Saka. Bra, Fox Alpha. Radiotornet bekräftat. Förstört. Klocka. Ja, jag såg det. Tack för det, klart slut. Snyggt, Nobel. Var inte det en fråga? Om det var snyggt? Ja. Spaning. Det var ju konstaterande det var snyggt. Nej, okej. För det är faktiskt Hampus som placerar dem. Så det är liksom two-man job. Hampus, bra jobbat. Nobel, jag tar tillbaka mitt bra jobbat.
Ja, det var ju Steamwork i högsta grad. Ja. Hammar. Ja. Hur är det funkar med KSB ammo, eller vad säger vi, 556 i KSB? Jag tror faktiskt det. Jag tror också det. Jag får nog vilja prova det. Ja, men det är nya magasin. Alltså, det är nya magasin. Jag har för att jag testade. Testa samma. Vi tar så här med tiden. Ja, vi kan ta en från min rygg här och testa. Men vi ser, sitter vi fast. Gå, pappa, gå, pappa. Kan vi göra. Ja, Sierra Lima. Sierra Lima, kommer man strax ansluta på er position från nordöst. Hur känner du om klockan? Sierra Lima ansluter på min position strax nordöst. Är det uppfattat? Vi håller eld åt det hållet. Klart slut. Ja, nej det... Han kan jag nog aldrig. Men... Så fort det inte är för varmt. Fox, samma med mig. Samma Doppler, ryggad. Men det är liksom väldigt mycket situation. Du vill ju liksom inte ha en... Liksom... Samma med mig. Vi är här. Gott, kort upp. Radiotorn är bekämpat. Vi har lokaliserat och plockat ifrån ammo från ammodampen. Ny uppgift är att röra oss till fordonsdepån för att säkra fordon samt framförallt helikopterna på den platsen. Annat av intresse är utsiktstornet som vi har i bussriktning, så att hög risk för förstärkningen och söderifrån. Vi kommer utgå på fordonsrapport från FAP 1. Vi kommer röra oss norrut, röra oss ut offroad, röra oss med denna vägen ner till FAP 2. Kom för Alfa, svar, kom. Vi har haft en del fordon trafik på det här vägen, så att om det är så kommer vi gå av norrut om vi hör någonting. Ny briefing vid FAP 2 när vi har säkrat punkten. Vi kommer köra in på gården, säkra byggnaderna och därefter tälställning runt omkring här. Ett runt omkring försvar. Och sen ny order. Frågor på det? Bra. Nej, glasklart. Mycket bra. Sitt upp, se tidigare. Vi utgår. Kallar det funkade inte. Check, då vet vi. Viktorina, för Viktorina rör sig nu upp till radiomasten. Kör. Tror vi måste ha mer de här skotrarna på nästa typ novembermästare. Ja, det är rätt coola faktiskt. Hoppas ta lite bilder nu på de här, för de är ju mäktigt värre att ute på transport med de här. Golf Alfa, Golf Alfa. Golf Alfa, Golf Alfa. Kärlima, har ni några behov av och sjukvårdsmaterial som vinner? Från Golf svar nej, inte i detta skedet. Kom. Hastighet här, då så. 80. Kör kom. Sen krasset så vi komprimerar upp. Alfa ser sen. Det är svårt. Från hotell, vi hittar inte den här vägspärr norr om HLs utgångspunkt, kom. Kom. Hotell har hittat en stycke fordonsnyckel till Viktor Rivas helikopter och en andra fordon samt det ryktas om att fienden hade beslagtagit för att hitta den här nyckeln och förväntade sig att lämna över en ledning. Staden markerat med frågetecknet där högt backa.
för att få lokaliserat en nyckel som tros vara till helikoptrar. Det är snabba avsättningar nu. Blå går höger, röd vänster. Avsättning. Säkra närområdet. Öppna dörr. Klart. Gott. Placerat. Tango från hotell. Hotell packar upp nu, vägspärren kommer att kraftsamla där dock med våra skotrar. Sen rör vi oss till ammo depå där, så det anslut oss vägspärren kom. Vi med fata här, kross ut. Röd jobbar ner till vår position efter anslut. Hur många har du? Fyra stycken även. Kalle, kanske placera lite minor på vägen söder om fordonsdepån kom. Det låter utmärkt. Vi gör det sekundärt och till att vi säkrat fordonsdepån. Har du en sån då? Vad väger du nu? 26. Ja. Ta en mina och lite demoblock. Vi är precis på andra sidan byggnaden från er nu. Taget. Karta upp. Vi ser brytpunkt söder FAP 2. Vi kommer att röra oss dit. Splittra upp omgångarna. Jag vill att röd rör sig till höjd 49. Markeringen kommer. Säkra den. Blå kommer säkra lilla... ja, det kommer vara en liten, litet hål där. Men vi kommer söka äldsta linjen runt omkring äldsta markeringarna. Och därefter kommer röd pressa in säkra fordonsdepån. Vi är på plats, så kommer blå framrycka fram och så säkrar vi runt omkring försvar. Kalla in Victor Lima. Fråga på planen. Nej. Mycket bra. Svärm. Röd vänster. Riktning 150. Gå framåt. Leder du oss? Och sen. Gå spelfront. Ja, ska vi ha. 150. Vi går. Vi joggar för att kappa blå bara. Går. Victor Lima, Victor Lima. Victor Lima svara. Från Fox Alpha. Fox Alpha påbörjar nu säkrande av fordonsdepån. IT är ungefär 5 minuter till det ställde upp den. Sluka. Okej. Ja, det är taget. Klart slut. Alltså jag har ju blivit skadad sen det att jag spelar så mycket med snas. Vi kommer undvika att använda spräng. Fordons ut. Han kunde inte hålla koll på en vinkel. Röd bryter av vänster. Bryter av. Jag ser en helikopter. Vi kommer inte använda spräng mot detta. Kompare dubbelkoll också för ni skjuter på så att vi inte förstör våra egna helikoptrar. Vaktor. Nej, så vi rör oss upp till den här, kollar nordlig och sydlig riktning ner till vägen. Sen passerar vi över en i taget. Teknikal 80 grader söderut. Passera oss nu. Tack. Blå joggar. Vi har infanteri som patrullerar längs med vägen i området också.
kommer nog vara svårt för oss att hålla oss tysta. Det är taget. Älvstan i riktningen 90 grader. Älvstan i 90 grader. Framåt. Pil... Ja, skjut. Upp den! Kontakt bekämpad. Fientligt stridsfordon in i basen, hoppas att han inte är aktiv. Ja, rangear. 250 meter. Skott ställ A4 i hammar så för säkerhets skull. Ja. Jag har inte gjort någon aktivitet än. Vakttornet är klockan 12. Vi har inbrytt punkt här i norra sidan kompanet. Mycket bra. Okej, förflyttning, växvis riktning 70 grader till nästa lilla krönan. Hur du har sett den i taget? Doppler. Ja. Framåt. Bakom, bakom. Doppler, inte framför. Bakom oss, bakom oss. Där borta. Hammar framåt. Jävla sist. Tack. Täck dig åt söder. Jag kommer in. Eller. Vi drar samman. Kalle skadad, tre lämmar. Behöver sjukvård. Lite dopplar. En doppler ner. Ja. Tar hand om armen, en tunnik är på. Precis, sista armen. Ja. Förklar. Ta bort tunnik igen. Bör du hjälpa hamman? Nej. Check. Ta den morfin. Teknikern som passerar är bekämpad. Snyggt jobbat. Låtskadefall, vi är på position om 20 sekunder. Rättställning. Fixar ett ben. Skjut. Riktning 120. Fixar din arm. Tack. Ja, det är klart. Kämpat. Skjut. Ja, det är konstigt. Skjut. Blåser pressade, vi kommer hålla oss låga här. Röd fortsätter med framryckning, så jag börjar säkra kompan. Fiente technical, alternativt tung KSB, södra delar kompan. Vi söker. Ja, jävlar, jag blev väldigt skadad tydligen. Lägger tourniquet på benet. Fixa tors. Ja. Börja lägga om benet. Röd, vi kommer att omfalla och komma in med röd. Röd anfallsväg kommer in i norrifrån. Håll det låg där nu. Ta bort den mycket. Supersplint. Check. Nu ska jag få lite salin också. Ja. Ha rörelse bakom tekniken. Taget, kan du bekämpa det? Gör det. Fan, okej, taget. Se till när jag kan röra mig. Nej. Okej, let mig. Rös. Rös. Rös neva. Lagom neva. Samla upp på mig. Kom igen. Här bortat. Yes. Ja, bekämpande. Bra, taget. Plutonchef framåt. Brandis kommer in. Brandis kommer in.
säger Alfa, tjena. Vad säger Stockholm? Fråga för Alfa, destruering utav radiotorn samt... Vi kan inte komma åt för tillfället. Rök genomför dörren inåt sydväst, ta ut sista vägspärren. Stockholm. Så att efter ni tagit den sista vägspärren så kommer ett nästa mål vara att säkra... Okej, bröd, vi är på väg upp rygg på... AS Åsa-markeringen på kartan. Kom. Det är uppfattat. Stockholm. Stopp, med. Sera, du hade nycklar till våra fordon här, kom. Jag har lyckats få bort rostelstånd på enfall i postering. Men vi har nyckel till våra egna fordon. Utan arm, skadad kropp, skadad hjärna. Jag ansluter på din position från väst om tack. En minut ungefär, kom. Taget inväntar din närkom, du kommer in från väst, kom. Hattar. Ska du kolla pulsen? Krasch ut. Sluts. Vakt under vattentornet. Check. Fick på. Ingen puls bakom. Så. Vi får kämpa. Tango Lima styr för eller styr. Andra CPR, den andra fortsätter på den här. Jag vet inte om han laser ner eller om han dog. Check. Hur drar fram. Ras. Håll kvar taget terräng. Då kommer fram rycka till fordonsdepån söderut. Håll klappa. Fan är det som låter? Vi får Hammar. Hammar fall tillbaka. Lopp upp mig. Kan man köra hela vägen fram eller ska man stanna lite bort? Hur ser det ut här med mig? Hela vägen fram till oss är det kallas lugnt. Vi bara rullar upp i rygg på oss. Ja, kom jag på rygg nu. Kom vänster. Det går vänster då allihopa. På rygg. Yes, jag hoppas jag kommer upp i sidan på teknikerna där nu. Fritt, för att... Stäng port. Gå hög. Jag är hög. TKSB bekämpat. Passera. Passera. Ignorera byggnaderna för nu. Framåt. Det går högt. Kämpat. Går högt. Fan. Glömde push till tak. Fortsätt fram vänster. Ja, vi har fordon i garaget framåt. Kommer upp rygg. Gott, talsen här. Blå. Har tagit eldställning i södra delen, fordon stöd på markering. Röd, säkra alla byggnader mellan er och oss. Vi är inte redo att röra oss riktigt än. Vi kommer hålla här och inventera. Fox Alpha, svaka. Har ni hittat några fordonsnycklar vid fordon stöd på markering? Vi håller på att säkra nätterängen ännu. Inte lokaliserande, inte överhuvudtaget här. Kom. Jag fattar. Säg till när ni har säkrat hela fordon stöd på. Vilken vevel där. Kom. Will du kom. Ja. Kors. Ser ut. Tala Alfa, hörs något som fungerar. Det var ett flopp som rör sig omgående. Som lite gömmer sig bakom däck. Check. Ta säkra en byggnad där. Klart position på det. Men säkra. Det är inte förföljt av varje klopp.
Ni är med dig. Säkert. Gott, bröst tillbaka ut. Hälsställning är i öppningen. Status. Nu har han vaknat. Kommer nog röra sig inom en minut. Tack. Fan, börjar få slut på saft igen. Problem. Dagens Ilans problem. Ja. Tåget till skydd. Vi har säkrat byggnad 3, övriga byggnad 1, 2 inte säkrade. Börja med byggnad 2. Var det TKSB som sköt ut oss förut, alltså som... Ja, jag tror det. Ja. Eller ja, det måste ju ha varit det. Var det... Ja, det kan... Jag tyckte det var sprängammunition, var det det som förvånade mig? Ja, det var nog indirekt. Check. Mortarell måste det ha varit. Mm. Jag vet att vi tog röd omgången tog Mårta förra gången. Ja. Vad tappar du? Här är vi nu. Helvete vad skrämsamma. Gick det bra, man? Nej, man. Gott. Vi kommer att låta dem bara säkerheten om tvåan ser ut. Det är en fientlig lastbil med en fientlig material i. Ska vi adaptera sånt? Svar nej. Vi behåller allt för ett eget brukar. Vi väntar på ny order. Alfa ser från hotell. Jag kör Hammar Doppler. Säkra byggnaden där framme. Observera, står det ett fordon i garaget där. Så var försiktig om det ska vara aktivt. Ja. Ja. Redo Hammar. Jag täcker ifrån. Kör vi. Alfa, hotar Alfa. Tango Lima, kan ni vänta på mig så avslutar jag på er positionen när ni drar till golf Alfa. Kom. Taget, vi väntar din ankomst. Kör upp. Det är uppfattat. ETA 2 minuter, klart sett. Byggnad 1, 2, säkrad. Taget, gå på byggnad 4 nästa. På mig. Vad ser jag bakom? Oj. Övriga är framme i byggnad 5 där nu. Okej, okay. Yes. Du har säkrat byggnad 4. Jag bara bryter in här. Ja, bryter in. Victor Lima, Victor Lima. Jag svarar. Börja med fordonsdepån säkrad inom 3 minuter. Ni kan börja röra ner hitåt. Slutkom. Ja, det är taget. Vi börjar röra oss ner alldeles strax. Klart slut. Gott. Sök igenom efter Intel eller därefter rör oss norrut. Sök igenom byggnad för byggnad efter Intel. När ni bedömer att byggnaden gensökt så är det bara när ni faller tillbaka i nordriktningen så möts vi upp. Jag söker igen lastbilarna och se om det finns något vettigt i dem. Ja. Yes.
Fox Alpha. Fox Alpha, Stockholm. Sierra Lima, hur känner de? Jag kommer att sätta på er position från väst om en till två minuter. Överhuvudtaget, observera att vi har haft fordon som har transporterats på gul väg västriktning från fordonsdepån. Vid en täckning eller utskjuten men kan komma ytterligare fordon, så var försiktig. Du kom. Tack för informationen, jag håller ögonen öppna. Det är bara den där som är intressant. Vilken, denna? Den finns det take ammo i. Jag tänkte, vi tar och springer västerut till stora vägen, planterar mina längs med vägen där och sen sätter vi norrut och söker igenom det vi har kollat på. Gör så. Okej, vi rör oss upp. Vad hade vi för helikoptrar på den här basen? Jag har lagt upp blå... Helikopterskjorten och Little Birds. Kartan, ja. Så att alla känner till den. Släpper det, bra snorret. Ja, det hade kontakt. Ja, fin kontakt som kan patrullera utanför kompoundet här. Sätt just på en till. Bra, håll ögonen på den. Röd rör sig upp för säkra inbrytningspunkten in i bland helikopterna. Då det är vårt high value target. Fel, blå rör sig upp hit för säkra. Röd fortsätter på en tidigare order. Rör sig upp höger. Passera. Golf alfa. Fortsätter upp höger. Passera. Golf alfa. H kommer in tillsammans med November och Tango. Uppsuttna på 5 skotrar kom. Det är uppfattat att meddela övriga gruppen. Vilken riktning kommer ni ifrån? Kom. Kommer komma in om typ en halv minut din nordöst. Öst kom. Jag uppfattar, kom. Du kom. Klart slut. Kör. Så nej, inga nycklar. Vi har en byggnad kvar att söka, tror jag. Kanske två. Röda, ni söker igenom byggnad 1-2. Så jag kom. Ingen inte där heller. Inget av intresse där. Taget. På med blå. Lina posera, fortsätt nu norrut. Ja. Ni ska ta vägspärren nu eller? Vi har, ska vi se här, utsiktstornet kvar där. Alltså utsiktstornet, och sen drar jag till oss och sen våldfoda säkert. Vi ser, vart är vi? AS Bossa. Vilken vägspärren verkar vara det. Eller syd. Där ser han, taget. Ja. Taget. Mycket bra, mycket. Blå söker igenom västra sidan kompoundet. Vi har kollat igenom de flesta byggnader, men inte containers på östra sidan. Nej. Alltså varför finns inte någon mus någonstans för? Ett taget. Vi kommer att börja röra oss upp mot FAP 2. Jag bedömer att objektivet är avklarat. Bra jobbat, Fox. Perfekt. Okej, okay, Fox, på mig, vi rör oss. Så har du hittat ingen mynt eller? Nej, alltså vi ska. Röd, ni kan börja påbörja transport upp mot FAP 2. Så tar vi samlas där. Jag har fattat. Vi ser Hammar. Han kommer. Tango Lima, ammunition finns nu. Markör, ammo, vid vägspärr, korset. Hyfsat ammo-status, va? Inte sjukt så mycket. Ja, 1,5 i KSP. Ja. Det ska räcka.
Okej, planen är att röra oss till mot sista objektivet här. Därefter så har vi fått en samlingspunkt vi ska röra oss gemensamt till. Vi lämnade minan kvar på vägen. Alfsera. Belfob, sätter de på markering. Observerar vi har minerat vägen sydlig riktning från Belfob, aka fordonsdepån. Så att nytta inga fordon på vägen sydlig riktning gul väg. Vi markerar på kartan, stycken. Ska inte köpa minorna sydlig riktning av vår position klar. Boom. Ja, 3 sekunder. Ja. Ja, jag hörde inte. Ja, vad fan. Vi har ju knappt ur våran spånposition idag innan vi har kört där och vi var hela plutonsledningen var utskjuten. Ja. Så att vad gör man? Inte jättehögt förtroende för deras förmåga att inte sprängas i luften nu. Target. Röd uppe vid skoten. Taget blå kommer in från sid nu. Okej, samt mig så tar vi och snabb brief på vad vi ska göra. Okej. Kart upp. Ja. Bra jobbat. Rödare, har ni något kritiskt ammunitionsstatus? Nej. Nej. Måste på sin höjd. Nobel, kolla till den lite mer om aktiva magget här. Bra. Nej. Okej. Sista uppgiften. Utsiktstorn som ska säkras. Jag bedömer att det är liksom tidigare mål. Inte jättehårt fortifierat, men det finns risk för tunga vapensystem. Så att se till att hålla eldställningen så att ni kan komma ner i skydd snabbt. Skitet här på Jampas. Målet är att rösningen till FAP 3 som ligger precis i anslutning till utsiktstornet. Röd kommer flankera runt, blå kommer röra sig upp och säkra krönet här. För röd uppnäll mot utsiktstornet. Röd slår från vänster. Tillfångataget en stycke fiende soldat. Frågor på planen. Nej. Nej, vi har bara 2 man nu då i röd helt plötsligt. Så vi får klara oss med det. Hampus skulle bara släppa på trycket. Ja, taget. Påbörja inte sista framryckningen från denna punkten innan vi har fått eldövertag från krönet. Så ni håll kvar där tills jag ger klartecken. Yes, bra. Sitter upp fordon. Fox kommer att ta sig dit när de är färdiga med sitt sista objektiv här borta i nordöst. Alfa Sierra Åsa, sydsydöst mindre post, det är taget. Hotell och golf kommer då sticka dit och upprätta och säkra en stycke position och invänta plutonen, tror jag. Vi klarar följt. Gott, då är vi igenom. Vi rör sig. Så vi kommer väldigt tight in på plus att med tanke på utsiktstorn så är hög risk för att höga kontakter där nu så att vi kan ta eld när vi är vid våran fatt. Sätt i samtidigt.
Röd linje 170. Linje 170. Fel, blå linje 170. Gå framåt. Led på mig. Vi ska gå framåt. Objektivet är snett från höger nu. Var säkra framblicksvägen för blå. Ett fel röd. Okej, vrider om. Riktning 210. Berbe, det luktar rök. Blixtslås höger, blixtslås höger. Jag rör mig höger. Hammar. Röda avväntar klartecken från blå. Topplar. Mm. Fortsätt höger, fortsätt höger. Ta hammar rört sig. Tillbaka. Bra. Fortsätt höger, blixtlås höger. Nej, check. Håller tummar för blixtlås höger. Rör mig. Hammar. Röd med långsamt tempo framåt, framåt. Röd fortsätter framåt långsamt. Gärna sist. Check. Hälsa på krönet där. Riktning 180. Jag beredd på höger mot högsta krönet där. Kontakter! Riktning 180 grader, 200 meter ut. Spränga. Ultra kontakter söder om utsiktstornet. Röd var beredda för att ta ner kontakter ifrån. Blå flytt i höger, flytt i höger. Gå, flytt höger. Ja, på mig, på mig, på mig. Repetera, kom. Planera. Taget, håll kvar, taget, drägg. Äldsta riktning 200 grader. Linje, gå framåt, 200. Gå framåt. Gott nära! Nära vänster, nära vänster. Fler kontakt, samma position. Alla Alfa. De är skit. Sierra Lima förkänner dem här med lyfter alldeles strax från Foxtrots område. Deras uppgifter har varit patrullera innanför blåkigat område och söka efter en ME8 och nedkämpa den. För det tajt på. L-gräns vänster, 140 grader. Rås framåt, rås framåt. Linje 160. Kontakt 140 grader. Taget. Oj, nere, nere vänster, nere vänster. 10 meter. De flankerar vänster, flankerar vänster. Bra. Jag vill spränga upp det här man. Ja. Spräng ut. Spräng ut. Röd vid älsten. Är det kontakt mellan oss och er på förtron? Älsten på grönt. Framåt. Kontakt älsten.
Jag sveper vänster, fortsätt upp krönet, säkra. Jag tar eld på krönet. Jag är skadad, ta hand om mig själv när striden är löst. Höger om det hemma. Jag lägger om mig själv. Älskar den. Kontakter rakt söderut. Ja. Bra skott. Röd status. Inget förbindelse med röd. Blå! Fall tillbaka, fall tillbaka! På mig, på mig, på mig, på mig! Där har vi det. Hammar. Yes, röd. Skott fram. Hörsott förtroende framåt. Skott framåt. Äldst den här, riktning 70. Bra, röst på mig. Red. Målet kommer ner till röd omgång nu. Förstärker deras patron. Yes. Passera, passera. Serra. Kalle sist. Ja, riktning 160 grader. Ringen. Skott nära, skott nära. Ingen sikt. Ingen sikt. Passera bakom. Hammar sist. På banor. Skott vänster. Riktning 120. Bra, röst. Led på mig, led på mig. Hotell, har du möjlighet att verka med mårtar, klosskåder, öst, skogsdungen. Går, går, går. Tät formationer, tät terräng. Någon kart ska bara dra ut GRK:n. Kan du markera på Zeta frågan som kom? Så, Zeta markören kommer. Öst. Kontakt, riktning 235. 100 meter ut. Spräng ut. Rör oss, rör oss, rör. Joggar. Kommer ut upp, säkra tornet. Tack vänster. Tack vänster, tåget. Haffa, haffa, haffa. Kom. Bra. Anonyma, är det Zeta markör 0830, frågaskap. Skär höger. 0830, kom. Gott. Uppfattar, spänn 15, kom. Flash 15, 0830. Bra. Gå på ut honom också på radion. Där ser jag. Kontakt 250, bekämpa. Okej, kontakter riktning 300 grader, 300 grader. Hammar, ta höger sida byggnaden, 300 grader, kontakter, rör sig åt höger. Kom i skjut. 260 i samma ställe ungefär. Ja. Yeah. Kontakt i rygg, kontakt. Tanganima, runs complete, 1202, klart ut. Bekämpad, 100 grader. Jag rör mig in i byggnaderna, säkert. Kjellima från Hotel Alfa, observerar att vi hörsel observerar ytterligare en ME8. Tidigare antagligen patrullerande längs röd linje. Vidarebefordrad till Hammar Alfa, så klart. Kontakter är senaste röd är precis öster 50 meter ut från där. Slag bör ha mjukat upp i öst. Vi skulle kunna röra oss härifrån och ut mot AS Åsa där inom närmsta 5 in kanske. Kom. Taget. Slur kontakt 230 grader. Vi nedkämpar oss i sista kontakten. Inte tonen är säkert. Och ger uppsättning utgång mot AS Åsa. Kontakt bekämpa på tonen. Vi in från 43. Kalle, är viktigt för dig? Kontakt i tornet bekämpat. Vi är vid utkikstornet just nu och är omringade på den här patronen. Från
Oskar-Liman till samtliga hemmer på väg för att spana efter hotels misstänkta helikopter i deras närområde. Klarslut. Vilket håll kommer du från Åsa? Österifrån. Frälles kommer ut, Frälles kommer ut. Kommer Osse från öster nu. Kommer in. Frälles kommer in, Frälles kommer in. Kontakt norrut. Tälsten i stenarna. Tillbaka i området. Vad är ni? Utsiktstornet, vi har kontakter norrut, aktiva, potentiellt kontakter också västerut. Vi kommer röra oss ut från området upp till Fappen, så vill du röra dit säkran så kommer vi dit. Jag är där nu. Håller här. Det kom massa kontakter, vad heter det innan? Österifrån. Vi är uppsättning. Sydöst, ja. Det kom massa kontakter bakom oss överallt. Typ. Fox! Skål lite Salin då. Yes, Hammar sitter igen, vi klar. Ja. Bra. 5 sekunder. Klar. Bra. Red på mig, vi rör oss ut. Osvira Nabe, du har en kontakt någonstans väster om din patroner. Jag ska mycket träd här. Skott vänster. Nobel upp höga. Kom. Okej, samla Fox. Vi kommer sitta upp fordon och röra oss ut från det området. Jag kommer behöva lite hammar. Slut på sjukvårdsmaterial. Plocka från min rygg alltså. Ja, okej. Okay. Jag snor lite från dig nu. Är Hampus tillbaka ut? Visst, jag är tillbaka. Så, du kan. Ta lite från din ryggsäck. Sitter upp. Blås vänster, var runt vänster. Ställ upp nordlig riktning, kommer röra sig ut här. Osse, Hampus och sist jag. Alser, Alser. Passa då. Bra, Fox Alfa precis säkrat radiotornet. Lokas ett Intel och vi är oklart om det har något vettigt från Intel än. Får kolla när vi har lämnat området. Vi har fina kontakter kvar i området. Vi rör oss mot Alfa Sierra UFA. Kom. Jag har säkert utsiktstornet hittat Intel, osäker om det var något viktigt. Vi rör nu mot AS Åsa, det låter bra. Jag kom. Klok. Alfa Sierra, Alfa Sierra. Alfa svara. Från Golf Alfa, samtliga objekt avklarade. Kalle, det finns ingen skot kvar vid vår spår. Så jag tänkte åka upp och hämta Jonas. Alfa rör oss nu mot AS Åsa. Tack, ingen teleport tror. Jag kan ta den sista vägspärren, hittar inte. Var det något inte vad jag sa. Den inte, den kom. Jag ska lösa det med Zeus enkelt. Klipp i split uppåt. En nyckel, kom. Överfört. Tagit, det rör mot Åsa. Då är Melina spana på Åsa nu. Därefter så kommer han fortsätta österut så ni vet vart han befinner sig. Klart, slut. Från Oskar-Liman till samtliga Hammer har ni kämpat. Ett stycke AMI 8 för 15 förslut. Fordon framåt, fordon fram. Passerad, obehämtad.
Stiga framåt, stiga framåt. Stenar. Alfa ser, Alfa ser. Fox, vi haltar. Golf Alfa, Golf Alfa samt Hotel Alfa är i sammanstöt med fientliga kontakter. Gulväg, det är Fox, snabb repack ammo, ser över om du har ett sjukvårdsbehov som måste åtgärdas innan vi fortsätter vidare. Kontakt med fientlig direkt norr om Åsta. Har vi något KSP-magen? Vi är på väg mot UFA, det kommer att ha material satt. Perfekt. Det ska lösas. Har ni sjukvårdsmaterial? Nej. Men no. Snå ur Hammars. Få lite. Och be snällt också att komma liksom inte. Från Golf Alfa, föregående kontakter är nedkämpade. Klicka. Uppfattat, tack för det. Ser Linus att avser är på väg in mot Tack Anna. Låt oss börja med tid. Bra, sitter vi upp. Ta Fox Alfa. Vi går vidare. Fox Alfa, så kom. Jag är på väg mot Alfa Zero UFA enligt tidigare. Vi har precis ammunitionsfördelat, förpackat ammunition och gjort oss klar för strid. Vi är på platser inom 3 minuter, kom. Det är uppfattat, tack för det, stort kom. Varsågod. Storsten, storsten! Storsten! Vi kör vidare. Jesus fucking Christ. Haha, det var jag. Jag drog ut den här sändningen på fel radio så att... Väldigt fri.
Hänger alla med? Handlar lite efter där bak, kör i kant. Sänka tempot lite så de kommer. Gott vänster, rökar hastighet. Uttök. Halt. Vi halter. Asen. Avsittning samtliga. Älsta riktigt 20 grader. Han fixar med huvudet, ja. Ja. Se på kontakten, 20 grader, ser de inte. Modigt röd. Fortsätt röd, fortsätt röd, fortsätt. Kör mot kontakt. Alfa, Fox Alfa. Och svara? Från Lima, jag har bett Hammer att understödja er. Vill ni samordna med Hammer kan ni hoppa in på femman och kommunicera direkt med Hammer. Slutkom. Helt tillfälle att byta radiokanal. Klar sett. Jag har sista lådan. Kalle har puls och är stabil, man är fortfarande med rösslapp. Vaken. God morgon. Tack. Du får en morfin av mig. Tack. Var har vi kontakter? Ja, det var bekännande. De var inne på 20-30 grader. Ja, de var det, ja. Jag misstänkte det. Okej. Okay. Ja, får du ut, får du ut. Kom in vänster, kom in. Ja. Han är inte kämpa, han är kvar. Vi lämnar positionen snarast nu. På mig, på mig. Du är fixad. Jonasson, hänger du med mig? Jag hänger med dig. Sätt upp bakom mig, sen rullar du utgår. Avser, avser. Fox Alfa löst ut striden. Vi utgår nu vidare mot UFAN. Sluck upp. Västsidan, ni fortsätter. Tack för det, klarset. Invänta då. Kommer det. Vi har fin kontakt till norr om förbanden i våran framryckningsväg, så vi kommer att köra en liten omfattning runt dessa. Det finns ammo på platsen. Hur utgår?
Vi kommer nu inte stanna för att ta strid mot finerna om vi skulle stöta på några. Vi kommer bara rulla rakt igenom. Försöka ta avstånd från finerna. Samtliga grupper som är vid ASOS just nu. Passa på att fylla på med ammo. Det finns ammo på kartmarkör. Ja, ammo. Förslut. Stenar där var. Åh jävlar. Nej, ingenting. Det händer ingenting. Oj. Och sen får här. Tack. Fox mig, Fox mig. Ja. Oj, var det där Kalle? Det var snyggt. Fox är här. Fox här. Fyll på med ammo. Streamar du Kalle? Ja. Vi ser att han några som fyller på ammo om det behövs. Fox, samtliga fyll på ammo. Vi har ingen sektorkontroll just nu. Så över du. Ja, samtliga fyll på ammo. Fortsätter vi hålla våra sektorer. Gruppen tar upp sektorer runt ASOSA. Sen gruppchefer som är på position för ordgivning till nästa objektiv förslut. Här är ju... Tal Alfa håller öst. Två teknikal in från öst, klart. Teknikal in från öst, rapporterat mot Tal Alfa. Rummet spräng om ni har... Jonasson. Du tar över blå omgång då. Helt osäker med mig. Så jag har ingen koll på vad som händer, tyvärr. Just nu så vet vi inte alls, vi har tagit oss till den här patronen och den verkar relativt omringad så att vi ska ta upp en sektor. Så att börja med bara att ta redning över blå omgång. Jag har växlat till grön. Okej. Jag ber om ursäkt. Söker jag, se vilka sektor vi ska ta upp under tiden. Absolut. Vi litar på dig, Jojo. Vilka sektor vill Fox ta upp, frågar jag. Fox, vi behöver din sjukvård, vi har två man ner. Nordväst, nordväst, norr. Fox, Fox, Santling, 60 grader, eller ställer på grödet. Kommer på. Hammar, vi är svårt skadade där borta, vi behöver upp den sjukvårdsplats. Vi har hotell nere på det krönet där borta, vi kommer rösa upp dit säkrare. Blå omgång, 50 grader, röd omgång, 90 grader. Två teknikals från öst som står strax utanför toppan. Vi bekämpar även skyttar i terräng nära öst. Bra, och sen vi tar med den där ställbyggnaden där. Stena på andra sidan. Tack, det är 340 grader. 340 grader kommer från krön. Täcker i vänster linje. Tre grader. Fortfarandes röd och 90 grader. Jag har inga kontakter, det är växlum. 300 grader. Lämna utanför gallende nabel. Så vill jag ut er och täcka upp i nordriktning istället. Ingen aning. Inte har fått några rapporter om så att... Jag kan inte höra. Utgå från att de lämnar området när de hör att ryssen anfaller. Ja, är du klart? Sorry. Vart hade vi den? Hotell Alfa, någonstans i den riktningen. Sök samma område. Jag förstår. Jag är här nu i alla fall. Jag har intel till dig. Ja, jag tror det kanske... Det är så här. Det var du då. Bra. Nej, vi har... Hammar också. Hammar också. Jonasson. Stenarna där borta. Förstärkt där.
Hammar, 70 grader har vi hotell alla fall, det är det de. Ja, det är vi dem nu, de har dött. Jag tar ett, vi är på väg dit, förstärker hela blåp kommer dit. Vi är inne på väg in på dig. Golf, behöver ni sjukvård så öppnar vi skadeplats där borta. Uppfattat, tack så mycket. Ja, det är bra, toppen. Vad gulligt. Ja, det var snällt. Ja, det var inte varje dag. Kalle dyker upp och erbjuder sjukvård. Kolla om de behöver hjälp eller hamna. Kan vara golfbördande. Jag har haft en jävla chefsmöte på min position här i byggnaden. Så alla chefer på mig. Förslut. Jag springer på chefsmöte. Jonasson, Nabel. Nabel, ni håller kvar i norra sektorn. Jonasson, ni växlar till en låg sektor där. Utifrån vad som de andra grupperna inte täcker. Ursäkta. Kommer ut från vinden. Ja, ta typ syl riktigt, tror jag ingen grupp tar just nu, så det kan ni växla över ta. Blå växlar om till söder. Foxar. Ja. Det var jag som började pusta, eller? Vad sa du? Nej, vi är lite anfådda och det är kallt ute. Jag har inte förrän nu som jag började pusta, i alla fall. Panga hårt, kanske. Nej. Får två skjuta fyra, det har aldrig hänt tidigare. Hur ser det ut Sivo? Har vi nycklar, har vi Viktor, har vi Intel, vi har till och med vi har allt tillfångataget vi grejer. Exakt, vi har allt vi behöver just nu. Och lite till. Jäklar. Mm. Vänta vi bara. Där är Path. Path. Tja! Sivo måste ju få läsa din, du har ju typ den roligaste Intelen. Vill du ha alltihop eller? Ja, lägg den i min ryggsäck så kan jag läsa. Pat har en asrolig anteckning från en så här soldat som vill shina för ledningen. Okay. Ja, just det. Det är väldigt kul. Ska vi se, där. Jag har hittat mycket. Vill du ha nyckeln också till en bil? Eller till fordon? Ja, lägg in den så tar jag. Så, nu har du allt. Ja, perfekt. Så, just nu befinner vi oss på AS Åsa, som ni vet. Vi kommer... Först och främst, objektivet är Höpacka, som ni kanske ser på markören, det ligger direkt sydöst härifrån. Målet är att vi ska ifånga ta en officerare som är beryktad att komma vara där, samt slå ut fientliga kontakter som befinner sig på det objektivet. Vi ska även hålla koll efter eventuella friendlies som kan finnas där, alltså som är fångetagna, hostages. Vi har bara räknat 4 stycken som vi har sett som är döda, så det kan finnas, jag vet inte hur många Echo Alpha har, men i alla fall 4 till friendlies som är hostages. Blå kontakt där, 140. Så det kommer alltså gälla att ingen spräng in i byggnader och så. Vi kommer... Och när vi kommer in där så målet som kompanichefen har sagt är att vi primär mål kommer vara att skära av den här vägen som går nordväst, sydöst samt vägen som går sydväst, nordöst för att försöka göra så att den här officeraren inte kan fly objektivet. Vi kommer anlända till ASFAP 1. Jag kommer lägga ut någon UFA här någonstans. Men vi kommer röra oss därifrån. Ner, säkra den här skogen. Det behöver inte vara så. Vi kan köra det ganska snabbt. På Naskalima till samtliga skottlossning väster här i norra, sydväst. Norra delen. Klart sett. Sen kommer hotell röra sig ner till sydöst. För att när vi väl går in på objektivet så kommer Golf och Fox röra sig snabbt upp här för att måla att skära av den här vägen. Samt Hotel kommer kunna understöda mot objektivet samt hålla ner den här vägen här. Ni kommer vara här ganska länge men jag tror att ni kommer få den fetaste striden där. Så ta nytta av Hotel Alpha mot den här mot sydöst och sånt och Tangolima sydöst. Det är väldigt viktigt att Golf och Fox rör sig ganska snabbt här. Fox, ni kommer röra er orange linje för att in och säkra här så snabbt ni kan. Så att vi kan trycka in plutonen i byn så snabbt vi kan.
Förutom bara justera gärna leadline så det är allt tror jag, så blir det bättre. Så blir det mer logiskt, att vi säkert att leadline inte får. Ja, okej, precis. Du kan ta bort den andra. Sivo, kan du bara snabbt berätta vart är det vi inte ska använda spräng? I byn. Så utanför byn så får vi... Så i skogarna och på vägarna, exakt. Det är okej, men inte i själva Höpaka? Precis. A5. Och de här små husen här är också, det får du inte använda spräng på. Vi vet inte hur man planerar, men... sen efter vi har säkrat det så kommer vi röra oss upp. Vi får se vilken grupp det kommer vara då. Vi vet ju inte hur det kommer se ut, men sen kommer vi röra oss upp säkra där. Och efter det så kommer vi bara försöka säkra området. Beroende på om du får någon ny intel eller så. Check. Har ni några frågor? Säkra befäl, exfiltration, samväg vi kommer in. Exakt. Går Fox ansvar för säkra kompandet här. Övriga grupper skär av detta. Så att... Och jag döpte det till objektiv braindead. Det känns så. Yes. Och det är så att golf, ni behöver inte sitta hela tiden. Så om Fox behöver hjälp så kan ni absolut skicka ner folk. Det är bara att vi ska alltid ha någon som kollar ner den här vägen. Så det är det viktigaste. Fox Alpha kan ta över det om de tar sig till byggnad 9 till exempel. Ja. Eller något sånt. Ja. Men ni kan samverka där. Men det är viktigt att ni rör ganska snabbt här så att hoten inte sitter här ute och blir flankerade eller något sånt. Ja. Taget. Gott. Ja. Jag har ett tillägg. Ja. Det är ett utav dokumenten jag hittade. Jag vet inte om det här är användbart för någon av oss. BTRMD-fönster. De snackade om en konvoj som skulle innehålla 4 stycken lastbilar. Och de pratade väldigt mycket om att man skulle hålla sig borta från lastbilarna för att det som var i lastbilarna är volatile och det är giftigt. Okej. Okay. Ja, men vi stängde inga lastbilar då. Sivo, du läste också dokumentet att det kan finnas massa BDM-er i området. Ja, inte massa. Men det kan finnas. Det kan finnas en BDM som har reparationer i stan. Så, absolut. Det kan finnas någonting. Är den i stan borde den reparerad? För den ska ju först repareras, därefter åka till stan. Så är den inte där så är den inte där inget. Precis. Men då säger vi så också. Inga spräng. Vi skjuter inga spräng på lastbilar. Check. Mm. Så. Några mer tillägg, frågor? Golf, vill ni nyttja byggnad 6 får ni gärna göra det. Den byggnaden. Taget. Så kör vi denna väg runt. Det är mer låg. Är det bra sikt så finns det många stor risk att jag kommer att ta mig dit. Men jag kommer först att ta mig med en gång om höjd 58. Ja. Och sen en omgång till byggnad 2. Utmärkt. Ja, vi kommer röra oss med snöskotet till Yes. Och sen kommer vi röra oss på någon form av... Vad heter den här nu igen? Stridstriangel. Stridstriangel, ja. Mot 201 sen. H sticker av från 201 till H-punkt, eller? Eller hänger jag med hela vägen fram till GA? Jag tänkte att ni liksom kanske... Ja, det kanske blir smart om ni rör er direkt så. Jag kan snika i skogen med skotrarna och sätta mig på typ 62-61. Vi gör så att hela plutonen rör sig hit. Och sen bryter vi av. Så att om ni möter något så kan ni svepa från norr till väst. Utmärkt. Utanför bak. Bra. Kalas. Jag vill något sånt så. Fox, röden i strid. Inte för tillfället. Vi har stött på flera kontakter från vår tidigare position i nordliga sektorn. Taget röd, lämna på tronen, fyll på topp av ammunitionen i lådan därefter samling vid snöskotrarna. Då är ni fritt. Jag tar 30 sekunder sen och eventuellt snart. Tills nu nej. Bra, håll kvar er ställning därefter när ni bedömer lugnt. Samma gäller er. Rör er, fyll på material och därefter uppsittning i snöskotrarna. Fan, parkera så här. Vi kommer nyttja norra porten för att ta sig ut, så Fox samlar på mig när ni är uppsättningen klara. Två lämnar, så vi ska fylla på.
Samt allt från Absera. Vi sätter upp på våra snöskotrar på ASKP 1. Vi kör konvojordning. Hotel Alpha, Golf Alpha, Fox Alpha. Hotel Alpha, svaret du kom. Konvojordning FAGA skoter till AS. Fattar där kom. Absis Hotel Golf Fox. Perfekt. Bara klämma upp oss på de skotrarna vi har. De har klantar som vänder sig in där så att vi sitter upp och nyttjar de skotrarna vi har. Jag snodde någon annan skoter där så. Fox, vi ska röra oss östlig riktning till Alfacera FAP 1. Vi kommer lämna fordon. Jag briefar er på nytt när vi kommer ut i rapportstronen. Är det punktering? Jag kan köra. Nej, det är inte... Kan du upprepa senast, Kalle? Jag ställer upp bakom mig. Vi kommer röra oss östlig riktning till Alfacera FAP 1, östlig riktning härifrån. Jag har satt en blå linje för Fox, men jag tror vi kommer ta oss längst bakom i formationen så att vi kommer ta kö på övriga grupper bara. Vill ni ta kön eller ska vi göra det? Titta kön. Ja, okej. Okay. Då får du följa efter med oss den här gången. KP, antar det H som börjar. Ja, H först. Jag lyckades välta upp din skoter. Ah, nice, schysst. Är det han du kör den? Nej, det är den de andra grabbarna kör. Taget. Jag vågade inte köra på dem, du vet, armar fysik är ju halvroligt. Sure, Kalle. Du såg vad som hände liksom, helt. Jag utan. Såg faktiskt. Jag var ju sist. Jag får bara höra. Ah, får höra. Du får se min stream sen. She's a great. Proudest moment. Nice. Samt i Alfa, Fox Alfa, framringsbredda, klart sett. Fast vi är inte på KP än, Kalle. Nej, vi är längst bak formationen så vi ska stå. Vi rullar framåt. Vi rullar lite långsamt framåt här så. Stressar vi de andra gruppen. Vi gör halv. Alltså snöskotrar är ju helt underbara att transporteras med. Ja, det är mitt. Alltså jag visste inte att man kunde köra något så här härligt i armarna. Nej. Det här är liksom... Jag är faktiskt förvånad över hur bra det har gått och ja. Vi har liksom inte sprängt oss en enda gång med skotrarna. När checkarna skulle uppprogrammera hur man kör bilar så liksom ställer de ut om man kör skotrar istället. De var typ så. Det är ju käckt. blue risk. Jag är bakom det, Kalle. Ja, säger det. Längre du inte tvärnita. Ser du det? Ja. Golf, Golf, Golf. Golf, Golf, svaka. Är det på G-frågeskap? Vi är alldeles strax uppställda på KP, kom. Utmärkt, sluka. Klart slut. Golf kommer in i rygg nu. Okej, okay, Fox. Vi kör liten brief. Uppgift rör oss till nästa objektiv, Braindead. Vi ska lokalisera en officer på platsen, så vi kommer inte använda någon typ av spräng. Annan inte av vikt är att det finns lastbilar som kan innehålla kemikalier, så ingen spräng mot lastbilar i staden. Generellt fritt med spräng i staden. Vi står på vänster sida då egentligen. Okej, vår uppgift är att röra sig i fappen. Fox uppgift kommer röra sig med norrut med blå linjen med golf. Vi kommer skära av gul väg. Därefter kommer vi röra oss ner. Ni ser det med orange streck. Målet är röra sig med vit linje. Byggnader är 3, 4, 5, 7, 8, 9. Väl på nian kommer vi gräva ner så hålla han på stronen. Jag in på petosnen när samtliga är på konvoj. Samt till Alfa, Fox Alfa, Fox Alfa är i kön. Vi är samtliga nu i uppställda och klara att utgå. Alfa svarar strukom.
Alfa från Hotel Alfa. Vi kör framåt, framåt. Vi rullar. Klart. Hotel Alfa, Alfa. Hotel Alfa. Från Golf Alfa, Hasselsfagerskom. Yes. Minst 50 i alla fall, kom. Minst 50 taget, stött kom. Minst 50 som gäller. Skott höga. Där från Sierra, se till Sietab 0908. Finns en taggtråd liksom att hela höbacka är lite med på festen, vi har tänkt som bra kanske. Har ni skadat den där fram? Avsiktligt sämt, ja. Jag hoppar och kan rulla vidare. Där fram ser Alvin Brimma observera att infanteri har hört oss komma. Infanteri är på... Tack, fortsätter blå linje. Vi kommer att ställa av 204 klart. Tack från att se ner framåt mot era markörer. Hotellarna har fortsatt med sina skotrar. Ja, det gjorde de. De gjorde det. Har jag märkt det här på 100 grader, svärm. Blå vänster, röd höger. Röd leder. Ja, vi byter sida. Röd vänster. Röd vänster, 100 grader. 100 grader. Yes. Gör någon sån dubblöt. Ja, men... ja. Ska du ta hand om det eller ska vi jogga? Nej, vi kan fortsätta. Det verkar inte påverka mig på något sätt. Jogga. Jag tippar det sen. Han sker så... Du vet, vissa veckor, månader och så. Vi har fått intel om att Fini vet att vi är på väg. De håller på och förstärker sina ställningar på positioner för vi förväntar sig fortifierad position. Även fått rapport om taggtråd i omgivningen. Så kan det vara någonting som hindrar vår framlyftsväg som gör att vi måste ta oss runt. Vi upptäckte direkt norr om objektivet. Vi har kontakt. Vi har kontakt klockan 10, cirka 300 meter ut terrängen. 10, 300 meter ut. November har fått fallet tillbaka, de tog eld. Spring under träden och sen så slutar. Kontakt klockan 11, 300 meter ut. Röd, älstäring. Blå fortsätter över fältet. Åsiktskontakt 85 plus. Friendlys riktning 60 grader. Tror jag. Nej, det gör inte alls Friendlys. Röd, passera fältet. Röd, passera fältet.
Jag har tagit en ställning strax norr om 202, inväntar. Jag behöver 30 sekunder och dra upp stammen. Gå framåt, 100 grader, röd vänster, blå höger, vi går. Repeterar sig anskap. Repeterar, bra kontakter. Dubbelsändning på nytt. Fritt upp där på kontakter om de upptäckte oss. Annars fortsätter vi framåt. 90 grader, svärm, röd vänster, blå höger. Det går framåt. 90 grader. 90 grader. Röd på mig. Röd på. Bakom. Börjar gå. Från Oskarina Össal för nuvarande ej tillgänglig. Jag verkar börja. Vänta, har mörkelust. Ordentlig utrustning på sig. Jävlar vad coolt. Infanteri 091 och normgrupper uttaget. Från Oskarina till samtliga 0913 norr om grupperna och fientligt infanteri. Klarsfett. Röd. Måla ställs i 0912, klarsfett. Väl framme vid linjerna 1 så kommer vi till ställning norderriktning. Norderriktningen kommer släppa förbi golf. Golf. Vi kommer till L-ställning, täcka norrut där, så ni kan pressa vidare med blå linje. L-ställning nordlig riktning. Vi har kontaktat söderut, sydöstlig riktning. Golf, svep, sydöstlig riktning. Samtidigt Alfa, Golf Alfa kommer svepa höger Fox, svepa ner mot höjd 57 och där utgår. Golf Fox utgår. Jävlar. Sveper höger om er, tar sig till höjd 57, därefter framrycker enligt blå linjen. G-skott där, alla oskadda. Genesvall Ekki måste träffa på kända de blåbröda höger, mitt över fällställningen. Blåbröda höger. Röd, vrid om, röd, vrid om 30 grader. Vi skapar brohuvud för er så ni kan fortsätta framrycka blå linjen. Sluka. Det är uppfattat. Då lämnar vi höjd 57. Vi tar oss mellan er och upp mot blå linjen. Klart slut. Santa Fox. Jävlar. Santa Fox, vi bedriver nu brohuvud för golf. Golf kommer framrycka blå linje. Vi täcker om. Låt vara, sluka. Säkra upp 57 och ni kan blå. Framåt. Ni vet att mammen har sprängs och springer så nära med varandra i omgångarna. Yes. Grön kommer upp höger. Grön kommer upp höger. Höjd 65 och skjuttar nära norr samt längre ut öst. Kontakter på 90 grader, 200 meter ut andra scenfält. Blå, nya sikt på dem. Röd rapporterar ner lite längre strid. Bakom stridsvagnens tak. Röd redan rör sig. Röd framryck byggnad 1 när ni är inte längre strid. Golf. Golf bakom. Från Fox Alpha lämnar över norra sektorn till er nu. Sluka. Uppfattat. Vi har tagit över vägen. Befinner oss nu på 59. En omgång befinner sig in i frihus 1. Klart slut. Röd älsen är utanför byggnad 1. Sydlig. Golf kontakterna
ruska in i stan som vi blir nedhållna utav. Vi rör oss bort och ur L-sidan för att följa grönlinjen och skär av staden sydsydöst. Blå framryck, blå linje, passerar byggnad 1, fortsätt ner mot skär av markering. Ruskan ligger just nu. Blå fortsätter för att blå linjen ligger där då. Svarna är typ 205-206. Röd täcker söd sydlig riktning, blå framryck. Utträng och eller i stan. Vi släpper den som sagt. Tack för den, det är duska i stan. Klart slut. Hotell har tagit över norra sektorn. Golf har tagit över norra sektorn. Bra, vi ska nu. Fox och Talpa. Fox bakom. Förkänner om jag skickar den någon gång ner mot UPK 210. Så ni vet om att golfare befinner sig där nere. Klukom. Det blir alldeles utmärkt. Kom. Klukom. Kanske en omgång golf rör sig mot UPK 210. Röd, ta kö på blå. Väl, Jörgen. Ja, ja. Vi rör oss. Fakt, avskadad. Springet. Blå anländer. Håller högst samtid. Mycket bra. Det var switch över huvudet. Taget. Blå fortsätter framryckning mot inbryt FA. Inbryt FA. Blå fortsätter framryckning mot inbryt FA. Vad är vi sjukvården med själv? Yes. Verkar ta kontakt mot sydväst. Ja. Vi får se om du kan få ögon i den här riktningen. Nobel, vi kommer framrycka höger om blåsen. Och så kommer ni bryta in säkra byggnad 3. Vi typ på 203. Vi tar en från 0 och går väst. Ruska samt infanteri. Klart ut. Ingen sikt på dem i sydväst. Det är en kulle som skymmer. Ja. Det är bra, du blir skyldig också. Oj, ta den. Okej. Redo att röra mig. Röd rör sig. Jag fattar röd nu. Ja. Blå. På mig. Alla från Alfa och Alfa på väg mot 210 tar eld från min nordöst, Stora skogen. Fox har svarat slukom. Mycket bra. Fox påbörjar inbryt nu i kompanet enligt tidigare år. Klart. Blå sektorkontroll och framryck till byggnaden. Röd bryter in byggnaden. Kontakt i skjulet. Okej. Okay. Sitta fast block i halten. Taget. Sprängen. Spräng. Nej, vi ska inte annars spräng. Fela mig. Jag håller fönstret där. Om du inte säger något, Kalle, så säg inte jag något. Typ så. Kan du täcka mig så kan jag röra mig dit och bekämpat. Ja. Gör mig. Klart. Säkrat. Bra. Vi håller den södra sektorn. Nästa byggnad är byggnad 4. Låsäkra. Låsäkra byggnad 4. Vi ska vidare mot byggnad 5 när blå har kommit längre. Kommer ut. Yes. Rör rena på höger varv om byggnaden. För det är det vi har minst kontakter. Blå bryter nu in i byggnad 4. Röd framåt. Byggnad 4 har klart Alfa. Fox Alfa. Fox Alfa saka. Från golf Alfa. Blå. Gå direkt på byggnad 8, byggnad 8. Säg mellan 6 och 7. Då fortsätter 4 till byggnad 8. Den är ju på väg. Röd, ställning. Det är nu våran patrull. Enkelt att komma in.
Ja, håll kvar tills blå säkrat, eller säkrat byggnad 8, därefter kommer ni säkrat 7an. Drall, västerriktning, ostriktning. Potentiella kontakt sydlig riktning. Bra kontakter, vår sydväst. Om inte vi får undersöka den sektorn så kommer det vara farligt från Brickens Big 8. Vi har gjort halv ner i svacka. Titta sydväst. Taget rör upp till Röls position. Ni kommer utgå härifrån. Nobel. Ja. Gruppera röd omgång så slår ni i byggnad 7 innan de säkrar 8. Kommer ut på mig. Ja. Bryter in härifrån in till kombat 7, kompan 7. Jag kommer gå in och ta vänstervarvet. Ni två håller höger vägen, bryter byggnaden. Ja. Ta eld österifrån. Fan. Vi vidare på oss sydväst. Sådär. Jag kan jag känna om byggnaden 8 är en blå torp. Taget rör upp. Det finns en liten höjd där. Säkra den höjden och se om vi kan bekämpa kontakter i sydlig riktning. Var beredda dock att ni kan ta eld ifrån rygg. Höjd söder om 8 frågan. Höjd rakt söder om höjd 8, ja. Ner mot byggnad 20-21-22. Hotar Alfa, hotar Alfa. Söga. Fox Alfa strax i position för att täcka igenom framryckning mot 20-21-22. Vi kommer till eldställning strax. Sydbyggnad 8, kom. Vi kommer hålla kvar på tron täcka igen framryckning. Sluka. Det är taget fort vi har fixat våra sjukvård så kommer vi börja röra oss mot 20. Kom. Mycket bra. Sluka. Ja, han har joggat bakom den kvällor in bakom oss. Är du med? Kompan 7 säkert. Fortsätt ni. Passera, passera. Vägen nordväst. Ser man. Takter på vägen från nordväst. Takter klara. Upp höger. Bekämpa alla. Ska in i byggnad 9, det är något stora huset där. Yes. Låga ställningar, Fox. Kalle, du ska vi har lämnat osäkrat. Ja. Nere. Ska du och jag ta det? Nej. Fortsätt, fortsätt säkra byggnaderna. Jag klättrar över. Grön säkrar byggnaden mellan 8 och 9. Jag kan behöva sjukvård, det är blå. Nej, röd. Jag har tagit håll kvar. Taget. Fall ner från positionen om ni tar för mycket elden. Oss är helt död. Skippa sjukvård. Hoppar ner också. Oj, fuck! Eldställning på krönet där. Eldställning krönet där. Jag tar handbocka. Uppfattat, klart. Jag tar fram ett återrör. Går upp lite fort på kanten. Det är borta. Du ser honom hammare, va? Ja. Gå framåt. Spänget. Så kommer. I! Kört bak. Kontakt nära, kontakt nära. Spänget. Jag drar nu ut hans blåa.
Hotel Alfa, Hotel Alfa. Nobel, Nobel. Svara. Blå, mycket skadefall här. Inget kan du ta över befäl? Ta du befäl, Harry. Jag ser att Tunglima kommer att rita direkt syd om hotell. Markör på setup 0926, klarslut. Ja. Fox till Alfa, jag har tagit flertal skador. Skador och chef nere. Driver sjukvård på nuvarande position, klarslut. Är Hammar uppe och tar hand om gänget? Svarar. Status? Kalle har puls. Jag håller på med Salin. Jag har inte koll på dem. Och svara. Jonasson, kan du lyfta Edan till den här tiden? Var det ni som sa att ni hade gruppet nere för det? Dubbel död. Svar jag kom. Det är uppfattat. Ni har inte... Ni kan inte hjälpa hot eller för sånt. Nej, inte för nuvarande. Kom. Ja, det är uppfattat. Ska kom. Banan ska lima till samtliga underbart, tack. 0928 nedkämpad av Jonasson. Jonasson. Man ska lima, man ska lima. Och limas för. Status på blå. Golf Alfa, jag siktar ytterligare släktfordon. Slaget, vi kommer att konstruera Foxtrot. Håll slaget i träck. Ner västerut, håll slaget i träck. Fortfarande kontakter kommer in från väst. Höjd. Alla alfa från hotell, alfa hotell, alfa håll på att bli överkörna, vi är omringade på vår position. Setab 203, klart slut. Tango Lima, Tango Lima. Lima, svar kom. UPK 205, vi har spräng på den positionen, det är meter 100 från UPK-markering. Fritt öppna, så du kom. Meter kring UPK 206, rekordet kom. 205, kom. Lite skjutas, klicka upp. Röd, status. Det var jag och Hampus igång. Jag skadade Hampus. Han hade fattat spärsta om 5 sekunder. Nu ska du kom. Klart slut. Samtliga Fox, samling på mig, samling på mig. Låga ställningar. Fotraff, fotraff. Från Fox Alpha. Fox Alpha har hört ett nödord. Vi kommer lämna den positionen. Rör oss i UPK 205. Därefter ansluter det från norr. Vi väntar ett spräng från Tango Lima. Klicka upp. Fox. Vi har spräng på Fox Alpha. Tango Lima bort. Hade ni kaken? Tango Lima. UPK 205. Kom. Fox, L-ställning, höjd 270, var beredd att ducka ner att vi kommer in. Höjd 270, L-ställning. Ja. 203, kom. Vi spränger dem. Håller den högre. Ta höger, Kalle. Tack. Bekämpat. 230 grader, en kontakt bekämpat. Innan på spräng. En golf, alfa. Jävla artilleriet. Många skadade, vi kommer behöva flytta på oss. Du kom. Oss nu. Ta upp annan rök, rör bak mot Fox Alpha, in i staden. Minut och ut. Så kom.
skott, 180 grader. Blå vrid om 180. Jag får brända i någonstans 200 grader. LCD krönet är Jonsson. Yes, givet är bara om man får upp nu. Ja. Så. Brusen. LCD krönet. Främlis vid Skjublen 200 grader. Tagonima skjuter nu kring 205. Spärsdag 46, klar slut. Yes. Spärs 46. Lobs, jag tror ni har kontakt 100 grader som kan skjuta upp mot er. Ja, typ 100 grader. Röd! Nu jävlar. Vi kommer fram, rycker över fältet här. Upp till den höjden där ni ser den lilla fortifikationen. Oh, jävlar. Blå tagit skadefall, hammar nere. Hammar nere. Röd var beredd att röra över på en orden. Ja, vi springer som aldrig. Kommer upp vänstra med Jonasson. Yes, grov skadare. Otan. Gå till sögon. Kära Lima. Stadsbäck. Jag har tappat 60%. Kontakt 65 grader. Byggnad. 203, byggnad 9, byggnad 9. Helvete. Jag rör framåt. Sätter man köra 0931 som är aktiva där finare. Okej, hela på. Det är alla 0931 är aktiva, speciellt nordöst, öst och sydöst. Kom. Fox att jobba på, kommer ner runt och köra. Håll ut. Så kom. Båda hammar och jobba som möjligt. Taget, såget. Vi stavkogar RPG-träff. Röd, grupperar vi blås på tronbördra skadmänt. Alfacera, alfacera. Kalle svårt skadad, täcker västlig riktning. Ostriktning. Kör Lima svara. Kör Lima svara. Skott, skott nära, skott nära! Kontakt bekämpad, byggnad 9. Kontakt kommer över krönet, 110 grader. Fan också. Ytterligare kontakt. 110 grader. Fuck, jag behöver sjukvårdare. Ja, vi är statiska. Vi har tagit skadefall i ryggen när vi försökte. Tog han det? Vi kommer ha det här som en åsak så ni kan hålla här. Ja, tagit ljud. Jag kommer försöka få hit. Ja, det är det jag ska göra med. Skott nära, skott nära. 180 grader. Jag är på att förblöda det nu. Ser ni. Hampus, mår du? Jag lever. Ja. Vi gömmer oss i byggnaden. Sektorkontroll, Hampus. Sektorkontroll. Tack. Jag får se alla. Jag behöver... 300 grader. L-support 0931 markörer. Dängsel. Andra sidan är höger där. 310 grader. Kontakt. Jag tar kontakt 310 grader. Alfa friendly kommer in med skjuter öster om Braindead.
Magasin! Du har skjutit rakt fram också. Status. Alfa från Sierra Lima, förtjänar om folk åt Alfa, nedkämpare, klarsätt. Från Sierra, verkar som att Golf Alfa nedkämpade direkt 50 meter noll från min position, nära Setamla på Merkur 09-10, klarsätt. Alfa Sierra. Jag tror inte det är några piloter här. Nej, det är inga piloter vi får nog. Hur lång tid har du kvar, Blue? 56. Ja, 50. Kör vi. Ja, på vägen alltså, så ni vet det. Jag var ju död sådär 2 minuter när vi försökte. Vi höll stånd bra länge tills den där slidvagnen smörs på oss. Ja, jag satt och tittade på den. Ja, tycker jag väl. Oh. Jävlar, Hotel Alfa tog en... Alfa gillar inte artilleri just nu, misstänker. Hej, vad? Vad i helvete? Nej. Det är inte att de får spara i varandra, det är något annat. Har du rök? Ja. Hammar, Jonasson, Nabel. Okej, hej på er. Vad händer här? En spelteknisk bugg. Skutarna spånar på varandra. Ah. Så man måste vara snabb att ta den. Check, jag förstår. Vad är respawn-tiden på den skotran? Oh, jävlar. Så lång. Jag förstår. Femton sexton sekunder. Check. Vi väntar in piloten, tror jag. Känns säkrare. Vasa? Helvetes jävla tunneljävel. Vasa? Ja, den sjukvården har vi. Yes. Då ska vi hjälp. Vad är den som har efter? Efter. Vi behöver helikoptertransport sen. Yes, target. Bandagerar hans bröst.
Vilken helikopter ska vi sitta upp? Ta en... den. Dan, check. Samtliga, på mig. Uppsiktning, Dan-helikopter. Sitt upp där så länge. Jag samlar upp. Här borta, Fox. Här borta. Yes. Hej. Tjena. Dan-helikoptern. Sitter upp. Den här. Vi sitter upp. Fyrana. Yes. Hammar, jag tycker du och jag förtjänar KSB-positionen. Säger han då inte att ta KSB. Hammar, kom in. Då är jag. Vi är sätta. Var det fler på väg in eller hur såg det ut? Jag vet inte var Doppler har försvunnit. Han dog ju. Han disconnectade va? Eller kraschade för honom tror jag. Kan man inte kolla lådan igen eller vad händer? Vi är en män på vägen där. Oskar, du har gått in då? Det är kopplat på Pax som nu sitter där. Jag har sett ut upp. Sitter ni på Pax? Får jag? Ja. Är ni också på kanal 3? Ja. Vem är det som vi har som pilot i den här helikoptern? Scandi. Vilken LZ av? Det jag försöker ta reda på, men Oskar Lima svarar inte. Taget. Oskar Lima heter det. Kan vi göra en dynamisk landsättning någonstans vid på fältet där runt 5-8? Höjd 5-8. Nej, det är här då. Det är där borta. 3-4, det är. Vilka är jag? Ja, ah, där. Ja, där är det. Från Iceberg kommer jag försäkna ut till markör höjd 5-8. Alla inne eller? Vi har gruppchef på här nere. Inga passer kvar. Är fullt? Ja, taget. Iceberg lyfta. Från Iceberg till Sierra Lima. Kan jag be den rök? Okej, samtliga. Vi kommer landsättas på en extremt het LZ, den norra delen av stopp. Vi har två byggnader som ligger precis i sydöstlig riktning från dem, så vi snabbt kommer röra oss in bland. Detta är byggnader 3 och 4 där. De kommer vara vårt initiala brofäste. Sektorkontrollen landar, därefter snabbt 3-4. Högrisk landsättning detta nu, så var beredda på det. Skyttar. Kom. Jag skiter om ni ser någonting. Lägg ner dollarna mot allt som kan vara innehålla kontakter där nu. Mycket eld. Vi har kvar. Skjuta ner dollarna.
Han var... Boxen. Låg vänster. Koppla, hör dig. Fyra stycken kom. Nice. Fox, på mig, vid röst. Fyra stycken. Om ni har möjlighet att fortsätta att flytta upp till byggnad 3. Byggnad 3, frågas. Fox, ja, mig, vid röst. Har ni möjlighet så gör jag när det kommer. Vi har möjlighet, vi jobbar oss upp till byggnad 3 till din position. Fox, mig, vid röst. Heron, Åsa, byggnad 3, klart. Här, Fox, här, Fox. Alpsar, Alpsar. Bra, Fox Alpha, precis landat med förstärkningar, vi rör söderut, vart idag så vet jag. Jag vill att ni säkrar upp byggnad 3, 5, 7 och 6, och sen så kommer vi hålla runt omkring försvaret. Taget, kom. Kontakt vänster. Tränger runt omkring helt. Jogga. Samtliga skyttegrupper är besiktningar, ja. Förutom ni då. Hotell kommer in från söder, försvaret. Fox, vi kommer göra exakt samma ensak som vi gjorde tidigare, byggnad. Frälla inne, frälla inne. Ja. Jonas som ropar. Hotellet. En kontakt, sen var bakom byggnaden. Ja. Byggnad 3 säker. Blå, fortsätt 4. Tjena, gudet. Blå, fortsätt 4. Fredrik, Fredrik, Fredrik. Blå med point, eller? Vad har jag? Alla får fokusera. Vi fokuserar just nu på säkra byggnad 3. 4, 5, 6, 7, där kommer vi hålla runt omkring försvar tills vi har fått in tillräckligt med förstärkning. Röd L-ställning, det här min position 160 grader. Röd, blå L-ställning, västlig riktning från byggnaden. Västlig riktning, yes. Nu håller jag väst. Röd i din rygg. Ja, jag täcker inåt. Samt Alfa Fox Alfa grävt sig ner, byggnad 4-5 i tecken sydlig samt västlig riktning. Alfa svarar slukom. Ja, jag kan inte säga att den är utslagen faktiskt. Repetera, jag grävt ner vid 4-5 och håller västlig och sydlig. Det är helt korrekt, kom. Taget, vad är gubbar har du kom? Vi har tappat vår sjukvård precis, men övrigt är fulltal, kom. Har vi ett par gubbar som kan säkra 7-an och hålla sydöst också in mot stan? Jag täcker just nu in mot den riktningen, kom. Bara så ingen slipper förbi och kommer in i mitten här. Ja, men då täcker ni där också, släppa bort. Yes, bara jag. Tryck upp. Jag är klar. Försäljer de då. Fortsätt taget en plats som är väst, syd och lite grann öst. Hotell har fått uppgift att ta sexan och hålla norr och öst. Vi kommer hålla för uppgift nu, Fox, är att gräva ner på platsen innan den gör fler förstärkningar. Fix in. Fox, vaka. Ser du hur det ser ut med AT-resurser och vi är helt grönad på AT-resurser, kom. Två stycken AT-4, kom. Får jag, kom. Så vi har... där borta, typ. Vi hade säkrat det här och rotörnet. Den här byggnaden som du gick ner i. Ja. Och så där så satte jag och... vi är byggnad 4-5 just nu, 4-5. Det finns ett bra dike du kan framrycka nästan hela vägen fram. Den där lilla grejen. För vi började ta, vi hade massa kontakter här ute. Hotell var där ute och var omringade och vi skulle börja hjälpa dem. Men samtidigt som vi höll på att förbereda och sticka ut dit så kom det fiender från syd och öst. Ja, för direkt när jag gick in, alltså direkt när jag gick in där så bara kom det upp så här rörkedja och waiting for connection liksom. Ja, det var det som hände. Annars så var det 4 stycken fiender där inne som stod och kollade på dig. Ja, det var upp till minsta problemet. Vi, när vi riktigt gick på pump var när golf strappade norra sektorna. Då fick vi stora problem. Det var sketa, ser du egentligen. Visst är Hampus död? Han kom precis in. Och inte bara avsvimma där framför oss. Du är död. Är det, jag tror, kan det vara Hampus med fler som kommer in därifrån?
Oklart, det är fem man som rör sig. Kommer upp. Vart är vi någonstans? Bors. Jag befinner mig på... Ja, täck så gott det går ifrån. Okej, vi fortsätter hålla. Ja. Hampus, vi befinner oss mellan 4 och 5. Kan du ta det till oss? Det är uppfattat att jag tar mot dig. Nu känns det som att vi har bra sektorkontroll i alla fall. Hotell täcker norrut golf och säkert upp öster riktning, så vi håller just nu 360 försvar på personen. Har vi lokaliserat de befälen? Resterande del av golv som befinner sig vid 3 och rör sig bort till 12:an också och säkrar 12-16 här. Så för direkt när jag gick in där så bara kommer upp rörkedja, losing connection. Från G gör det uppfattat. Ja, det tog ett skott i huvudet. Ja, okej. Rakt i huvudet och sen fick det losing connection. Där var 4 gubbar där inne. Okej, sprid ut den Foxen. Vi har tänkt på att vi har tagit ett lia där. De slog ut stora del av hotell 4. Röd tar den blåa. Ja, ja, gör så. Var beredd för kontakten som kommer in från öster bara. Så håll den sektorn. Observerar vi har friendlies i kompan 12 just nu, kompan 12. Alfa, Franco, Alfa, Franco, Alfa släpper nu nordvästlig sektor och rör sig ut mot byggnad 10, därefter 12, 13, 14, 15, 16. Klart slut. Alltså. Vänta. Från Sierra Lima lämnar du befälet till Alfa Sierra som precis har blivit briefat. Klarsätt. Byggnad bakom där, har de. Yes. Låsa. Du behövde inte ens sätta upp egna sandsäckar då? Nej. Skott vänster. Ja, Nobel är nära. Jag gör den bort, kolla vad han gör. Nobel. Hej. Status. Offra några kulor till fienden. Check. Har vi kontakter? Ja, jag har något som skjuter här borta. Jag det borta, tror det kan vara runt hörnet där. Alfa, alfa. Från Fox Alpha, vi har inte haft någon kontakt från väst riktigt på länge nu. Skulle vi kunna omgruppera en omgång till byggnad 17, frågas själv. Det är uppfattat. Det kan ni göra. Då kan ni blå fram i byggnad 17. Säkra. Äldst eller andra våningen. Det är uppfattat 10-11 också ska säkras av Fox. Golf har gått igenom 10 om inte missminner mig. Klart ut.
Röd täcker blå. Blå rör sig säkrar byggnad 17. Tvärställning på andra våningsplan i österriktning. Han måste ha tappat massa kartmarkörer. Jag ser inte byggnad 17. Höger brain dead. Friendless kommer upp i rygg. Passerar. Check, check. Sitta 0954. Jag har sagt norr och norr. Vi håller tidigare, tack. Östra delen av objektivet Fox Alpha i sydvästra. Vi kommer ta upp sydöstra. Vi har enabler som ser vi med kvar i norra centrala delen. Vi söker efter att vi leder med den här bevisen där de centrala centrala. Röd, ta kö på blå. Vi börjar säkra. Vi tar oss till. Byggnaden säkra, var det korrekt? Kontakt södra fot. Röd grupperar vi blå. Alltså, nej. Du kan inte säga så. Röd grupperar vi blå. Ni kommer. Alla gillar det. Inte bara. Nej. Vi understöd hotellstagaren av 2021-22. Vi rör oss ut nu för att säkra 11. 17 är en säkrad vetöreställning i andra våningsplan. Östlig riktning, kom. Var vill ni ha oss, Harry? Ta säkra... Jag till att säkra en byggnad där så länge. Utsidan av den. Byggnad på 60 grader, byggnad 17. Det är den rakt över den. Yes. Ska säkra den. Uppåt där, sluta. Var är vi? Klart. Alfa Sierra, Alfa Sierra. Klättrar över, tror jag. Fråga för Alfa. Byggnad 12 till 16 säkrade. Tar upp eldställningar i byggnad 12. Har också tre stycken. Ja, blå är det. De är i byggnaden. Fångatagna personer här. Säkra uppe vid muren där, så. Om du vill komma hit och kolla om det finns intel så är det... Håller vi här, så att du kan ta dig fram. Ni får passera, ta lilla sjölet. Ladan är inte säkrade. Så snabbt som möjligt. Jag vill dock ta höger om ladan. Säkra de sista byggnaderna där. Precis vid linline 3. Säkert. Här är uppfattat. Då rör vi oss österut. Säkra de sista byggnaderna fram till linline 3. Klart. Klart. Alla. Alfa från Tell Hotel avklarad sin uppgift av från 19 säkrad. Vi har endast fyrfordon, en stycke fri ambulans, ingen officer och eller styrka. Vi håller sektor syd som klart sydöst. Alfa så kom. Det här är liksom... Du. Då får ni hålla syd, sydöst, ni kan även ta... Blå säkra bygga på ovan samt undervåning. Det kan man inte åt om fönster eller upp om av våning. Jag gillar undervåning nord. Och jag gillar ordvitsar. Taget, ser ni upp mot golvet? Väst från typ hus 8 eller 20, klart ut. Men du kan föra ett skämt av den. Ja. Är det roligt? Ja, ja. Det ser gott. Mycket bra. Håll täckning mot deras positioner så länge. Sluka. Vet du vad finnen, Finlands mest kalla snabbt BRB sovare heter? Sovionen. Nej. Marco Lepsinen. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, den var bra. Alfa, jag hade högre förväntningar när du säger du gillar ju byggnaderna höger om öster om markering Geo. Klart slut. Ringer man in tango på dig Niklas, då sitter man still. Vi har liksom aldrig övat med liksom, tango, antingen mortar eld och eller rök och exfiltration på det. Tango är olika bra beroende på vem din partner är. Ni är välkomna. Asma, jag får typ lågt blodtryck. Fisken. Ja. Han ser in bakom muren, eller hur? Nej. Okej. Okay. Så många skott du missar alla. Absolut, absolut. Ja, vi ska fan ha en ny. Från Fox Alpha, vi är status gul på ammunition, status grön är skadade. Vi är håller på tron, byggnad 17-11. Sluta. Fattat, jag
ta kontakt med Selim och se om ni kan få lite mer ammunition. Klarskott. Alla alfa från Sierra Lima, förtjänar det finns ammunition, vi markör ammo, nordvästra delen ute på ett fält. Klarskott. Förhandsinfo, det finns ammo redan. Alpsar, alpsar. Vill du att Fox omfördela sig till ammunitionsfyllan frågeska? En cirkel runt omstugan. Ja, jag såg det. Jag hämtar ammunition. Jag har hittat, Golf Alpha har hittat generalen i byggnad 12 här, så jag ska... Nobel. Eller... Nordöst, nordväst fältet, ammunitionsmarkering. Rör röd dit, fyll på material. Det är ställningen runt omkring den. Uppfattat, Fox rör sig. Vi ska jaga, grabbar. Blå, ta kö på röd där. Blå, ta kö på röd. Hampus. Kom on. Men av du gillar ju mat. Problemet med det uttalandet är att det får mig att låta tjock. Ja. Och mentalt så är jag så tjock. Det låter som ett uttalande om bara säg till någon som är tjock faktiskt. Du ser ut som någon som gillar mat. Ja, jag vet typ tjock eller? Ja. Men du säger mentalt, men... fysiskt? Ja, det är en helt annan fråga. Jag vet inte om jag har tänkt på det, men när vi springer liksom lite längre sträckor så är Nobel alltid den som blir träffad och skadad. Jag säger inte att han fejkar skador för att han tappar kondisen där, men det kan vara så. Kalle, så farligt är det faktiskt inte att jag blir anfått i spel. Det är inte det alltså, okej. Okay. Ja, men det är skönt. Nej. Nu kan du skylla på corona annars, vet du, att du har anfått. Ja, sure. Det är ingen ammo i lådan. Check. Jag glömmer skrolla, ni får hålla här uppe i skogsbarn och så kommer de snart. Jag håller någon typ av försvar. Ja. Röd. Äldsta är krönet, 2-10 grader. Blå, behöver sjukvården till PRV nere. Alla på hotellet, det finns ingen ammo i andra lådan. Tanken var god, det var ingen ammo, behöver Viktor och eller tanken som öppnar och poppar under i. Vad sa du, ska resterande blå fylla på ammo? Går det inte. Det är klart. Det ska se ut som PR. Det är inte scrollat, men det kommer lösas. Upp det här så länge, så håll ställning i uppsträckning. Öst. Ja. Jag hörde att du snackade skit om blå förresten. Nej, det var Nobel jag snackade skit om. Du sa blå. Nej, Nobel. Du sa blå. Vadå som Nobel? Alltså, fan vad folk är. Nej då. Blå har jag faktiskt inte ens pratat om, ja, tror jag, så att... Det är klart, man vill ha salin. Jag har det på stream, så att jag kan svära mig fri från allt. Samtliga byggnader öster om markering GA är säkrade. Vi har tagit oss tillbaka till byggnad 12 för att hålla nordlig riktning samt vägen nordöstlig riktning. Slut, kom. Det är uppfattat. Jag vill att ni tar de här som är fångade i byggnad 12. Jag vet att ni ansvarar för att täcka i västlig riktning. Det är uppfattat. Jag ser till att fånga en transporterare till markering ammo. Västlig sektor brukar jag säga att västlig sektor. Kör det igen. Kör det igen. Jag har fyllt på material. Jag har fyllt på material. Jag har fyllt på material. Kan han scrolla lådan också? Nu du sticka. Jag frågar så det var... Vänta. Han har ska lima låda scrollad. Klart så. Tack för det, klart. Ja, okej. Tack för det, klart. Hej då. Tack för kväll. Skriv snabbt i hangouten. Vi lägger upp en länk till Hampus, så kan du fylla i det. Ja, men jag får sittställningar där. Tack. Vi kommer ta helikopter från en sån överhettad rang. Så vi fyller på med ammo och sätter upp en sektor vid Åsan. Ska du ta den då? Verkar väl du på båtens bil? Du har ju den där för att stödja benet. Jag är med.
Jag kommer medicen fixa det då, men nu gjorde det. Kom. Var är din medic då? Har generalen hittat blå kan ha missat den informationen så fall? Svar ja, Golf har lokaliserat generalen. De håller på att transportera hitan till den här platsen. Vi kommer hålla nedtränget så länge. Okej, tack för det fanns general. Röd håller på att fylla på material. Blå kommer växla strax med röd. Fylla på. Yes. Yes. Ja, jag har använt det till facket för kännedom. Vad sa du har använt? Jag har använt det till facket för kännedom. Haha. Jag kan fylla på en blå bock och rygg. I skidåkning eller Jonsson? Det är faktiskt bra. Jag körde lite för hårt kanske. För vi var bara där några dagar då. Så att, ja. Lite ont i benen. Förstår. Lite ont. Lite ont. Ja, han beskriver. Ryktet går att Kalle är bra på att köra skot. Ja, när han välter den i alla fall. Ja, det var helt underbart det där. Det där vill jag se efter uppe. Ja, jag har det på streamen så att... Det är bra. Like a glove. Streamare sitt eget bevis mot honom. Ja, varje gång. Det bjuder jag så gärna på. Jag tar det efter. Vi som spelar in dem och gör ett mord. Ja, du. Fuck, det satt en kamera där, helvete. Ja, då hade du inte kunnat skylla på utrustningen. Blå, röda på platsen. Jag tror inte jag behöver. Skott, nordöst riktning. Blå, fyll på matchen. 10 grader, skottlossning, hörselobservation. Röd nu bara ner på 2 man. Check. Tango Lima, Tango. Behov av artilleri, Zetab 10-10, markering Stora skogen, väst 100 meter, mellan dessa två markeringarna. Du kom. 110, 10-10, Stora skogen, mellan dessa två Zetab markörer, för oss kom. Helt rätt, infanteri rör sig i anträngen, du kom. Käpplar, vad var det? Annars ska Lima till samtliga, då är båda helikoptrar på all sätan klart ut. Värsta för de sekunder, klart ut. Vad är det säkert i luften på uppe eller? Nej, det är bara värre smälla. God i veckan. Och så, kan du flytta på siktet på vapnet? Kontroll minus eller? Nej, skift, nej. Bara vi. Ja, okay. Nätet var, kan jag inte bort. Nätet var ju bara ett grann. Vänta på er golv. Det var lite coolt. Ja, vi väntar på er. Ni skulle ta hit generalen fick jag. Tack Lima, bra skolbytet. 600 H, ja. Sorry, vad sa du? Så vet du vad nätet har för funktion, riktigt? Ja. Dörren, du vet. Ja. Fånga flugor va? Ja. Ja. Det jävla dumt som jag ser ut. Vad sa du nu? Alla alfa från Sierra Lima. Se till att ni har fyllt på med ammunition. Sen så kan gruppchefer samlas på min position uppe på den lilla fina höjden i skogen. Klart ut. Omgångschefar, samling min pass. Här var? Här tar vi alfa Sierra. Vi får väl ha det kul här. Eller ska du springa ner till blå, där nere till höger? Golf. Mm-hmm. Du var väl där uppe och hittade generalen eller? Mm-hmm. Var det han som gav oss in till den här? Jag har inte pratat med honom. Okej. Okay. För så vitt jag förstått så fick jag då intel från honom eller något dokument i närheten där. Som sa att fienden producerar någon xeringas eller vad det kallas. Nere vid Ketula. Södra måste utmarkera på kartan med en stor röd symbol. Våranger. Kom. Svar nästan på att vi kommer röst ner dit. Och sabotera för fienden så att de inte längre kan producera någon gas, helt enkelt. Vi kommer flyga ut, vi har 2 stycken helikoptrar på plats. Vi har ammunition på plats, jag hoppas att alla håller på och fyller på. När alla har fyllt på så kommer vi sitta upp med helikoptrarna.
Den främre helikoptern. Kan vi ska se vad det är, om det är beväpning sånt på dem. Jag klarar mig. Ja, det är kul mästare. Det var svinkul. Ja, jag höll på att krascha. Okay. Ska vi se, var den beväpnad? Vi tar golf i den främre beväpnade helikoptern. Taget. För ni är ganska många, tror jag. Jopp. Sen tar vi Fox och Hotel i den bakre helikoptern. Och skulle det vara så att någon får plats så får ni fylla på en golfhelikopter. Jag har en fråga. Shoot. Var är hotell? Okej. Chemical. De är så viktiga. Du har mellanlångt hår. Nej, jag vet faktiskt inte. Hotel Alfa, hotel Alfa. Tänkte just vad vi har suttit och briefat nu. Hotell inte här. Chefbutt, höjd 58. Ja. Jo, det börjar bli lite långt först. Okej. Ja. Och det är taget. Brunt. Kom. Vänta på ens, du kom. Så, du kommer basically, vi kommer att flyga in, vi ska sluta en du har blå fabrik. Det stämmer. Resten får ni på. Våra kanske, men kom. Kom. Taget. Vänta, ja, vi sticker. Har du stalkat mig på Facebook? Yes, du. Som jag sa, vi kommer flyga in, målet är slut, en kemfabrik. Resten får ni på UFA. Tack. Är det några frågor på vad vi gör eller och sånt just nu? Allting såklart annars. Är det någonting ni vill veta som inte jag har sagt? Slå ut innebär det att du ger sprängladdningar, man drar ingen begränsning i användning av spräng i området? Nej, det finns inga begränsningar om man gör spräng. Gott. Sen kanske inte så bra om vi i och för sig spränger de här, om det finns några behållare med gas där, så vi är själva vi gasade. Ja. I och för sig. Hotell kan vara vår kanariefågel, de har inte varit med på briefen. Precis. Här är hotell. Så vi skickar dem först där vi har spränkar. Jag drar det väldigt snabbt för hotell en gång till då. Vi kommer flyga in, vi kommer nedkämpa en kemfabrik som finns nere i Katula. Fett. Resten får ni på ifall. Taget. Det fanns en hotell, vi sitter uppe med en bakre av helikoptern. Yes. Vi sitter upp. Då gör vi framåt mot hotell. Ja. Fox, ska sitta upp i bakre helikoptern. Framåt, framåt. Respektive om du själv leder ner de omgångarna, sitta upp i bakre helikoptern. Jag gör ner på röd omgång, sen en man extra en normal. Okej. Okay. Men du leder. Spännande. Yes. Jag agerar bara gruppchef, alla prime, jag hänger på era manövrar. Länke. Länke. Sista man rör. Vilken är min, vilken är din? Test, test. Vilken inriktning ska vi flyga in? Pjatpa burska, spasiba. Samtliga blå uppe. Nej, de fattar inte. Officer, officer. Jag hoppas alla är röda uppsättna. Fox Alpha uppsättning klar. Fox Alpha uppsättning klara. Flyg upp. Kan. Alpha Terra från Golf Alpha. Alpha uppsättning klara. Klar. Fox Alpha när vi landar. Nordbesektor, nordbesektor. Från Oskar Lima till Iceberg. Jag kan komma in från norr mot landet. Oskar Lima svarar. Okej, Fox, Reef, men ni har kanske hört. Vi flyger nu ner till dess sydöstra sektorn. Objektiv som sagt på namn. Vi flyger nu ner mot objektiv splatterfilm. Målet är att rösta ner dit och bekämpa en fientlig sarin kemikalieanläggning. Vi har inte några begränsningar användningar på sprängning på detta objektivet. Det vi kommer göra är att vi kommer landsättas på LZ-break. LZ-B-rätt. Vår sektor kommer vara nordriktning, vi kommer golf i västriktning, hotell i sydriktning. Vi kommer att säkra upp komparen UFA med fokus på höjd 52. När vi har säkrat allting så kommer vi att
ska göra spräng och sen kommer vi röra oss ut och därför kommer vi detta. Jag ska hjälpa dig. Det är gasskadad och så vidare. Fox uppfattar klart ut. Hastighet. Höger. Okej, Fox. Vi nordliga sektor, därefter kommer vi röra oss norr om byggnaden komplex 501. Vi försöker röra oss säkra höjd 52. Där kommer vi få nya order. Vem är det på plats spanar? Vi har inte fått några spaningsrapporter ännu från eventuella fiender. Men det är den initiala planen. Vi är 1,5 km från LZ-an, så vi tar råd till Tyskland. Icepack. Icepack, säker, 1 kilometer. Färdig första icepack i. Ja, det är färdig. 6 meter. Fyra under meter. Helt allsätta. Med. Takt vägar under oss. Takt vägar under oss. Uppriktning. Alla Fox, vi vrider om. Säkra östriktning, Fox. Ja, springer till vänster. Skadeplanen mot själv. Bulletback. Skadeskott. Oskadade. Eventuellt ämblad. Behöver sjukvårdare. Nico hittar folk syd. Öst. Kontakt är 250 grad. 250 grad. Vi hade små skadutfall alldeles strax kan kunna röra oss. Det är 2 minuter klarslut. Tuska hörsel om sig. Samt Alfa Fox Alfa, vi har fina kontakter. Syd H1 markering, 25, UPK 502, infanteri i terrängen. Hotell svaret flyg om. 502, fri terräng klarslut. Fisken i hedre. Hela Fox, samling sydlig riktning. Fox sydlig. Fri väst. Fox, sydlig riktning. Samling min post. Alla alfa från Golf Alfa, Golf Alfa i samma stöt med fientliga kontakter. Och fästa fram lite så där. Och vi sjukvårdare. Mitt ben brutet. Gröna trähus. 503. Fox har svarat slutkast. Precis, gröna trähus. Klart slut. Ska vi se. Långsamt. Okej. Okay. Jonasson Nobel. Ja. Vi kommer att ta kö på hotell nu. De kommer leda förflyttningen inåt. Vår mål är att vrida av och röra oss bakom Golfhotellets position och komma upp norr om dem. Okej, upp mot F1. Yes. Vi gör det på ledformation. Vi rör oss med vägen här. Vi har fridkontakt i den riktningen dock, så var beredda och behöver sfär. Eller linje. Vi rör oss, kontakt i rygg. Jonathan, leder du? Vi rör oss ut, vi rör oss ut. Okej, jag leder. Få med folk. Åtra rycker till H1, klart ut. Åtra, åtra, åtra. Observera enstaka skytt i rygg på er i östra riktning. Skjuter oss mot oss i alla fall när vi framrycker. De kan komma upp och skjuta ryggen på er. Du kom. Fy öst om dig skjuter mig. Väst om dig, kom. Korrekt. Precis så, kom. Jag svarar dig bara hörselobservation, kom. Vi håller dig medvetna att det blir klarsut. Alla har framför sig, då kommer det splash söder om oss om 15 sekunder. Ser du golv där från höger? Ja. Vi är båda på golv. Vi gör det där. Blå, L-ställning 160 grader. L-ställning 160.
Blå, äldste 160. Säkra krönet. Box tar plats. Box tar kom. Sikta på att ta det upp mot FA1 och säkra 060. Klart sig. Röd, påbörd flyttning norrut FA1, kom. Ja, som sagt, vi ser att jag ska ta det upp och säkra GA1 markör. GA1 markör, klart ut. Jag går på alfa. Låst dator. Det är bra. Då köper röd. Då köper röd. Vi lämnar över området till hoten. Då har vi rös. Då har vi rös. Lämnar över sektorn till hotell, i alla fall där blå. Oklart, inte kollat med röda omgången. Jag ska kolla med dem. Kommer till dig, sydkom. Samla till tornen, håll HA1 markör, sydliga riktningslucka. Det är taget, vi tar flashet. Färdigt, kom igen, färdigt, kom. Ja. Jag är skadad. Allt är kämt, säger jag. Okej, Fox. Målet är GA1, GA1. Ingen förbindelse med Alfa Kärna. Alfa Kärna. Taget. Golf Alfa. Gruppchef är död. Samt en skytt är död. Kom. Fox Alfa, uppfattar det här, sen vi kom. Helt vanliga, håller vi H1, sidriktning kom. Sen vi håller härifrån, sidkom. Strålande. Klart ut. Alfa, säger Alfa. Alfa, svara. Fox Alfa, säkrade FA1, ingen kontakt nordriktning, fortsätter GA1 i syfte att få upp lackering mot fidekontakten, så du kom. Ja, vi har hotell vid GA1. De verkar vara vid H1, kom. Ska vara där, jag har hört någon hotell där, kom. Uttaget. Uttaget, vart vill du ha ett frågeskap? Gräver ner oss här. FA1 och hålla norr så länge. Uppfattat, klart sett. Fox, vi rör oss upp till den nordöstra delen av den. Vi har sett på kontakten, 10, 6, 10, 21, 10, 5, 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 Det stora där. Yes, lilla byggnaden, rummet är klart. Stora med. Den lilla byggnaden. Bra, först framåt. Det låser den här klappet. Fox Alfa. Fox Alfa, kom. Ja, det sa ni över. Ni håller GA1 och FA1. Alltså västerut och norrut i precis. Kontakt är 250 grader fält. Det uppfattar vi har kontakter även västerut 100 meter. Vi kommer börja med bekämpa dessa och vrida om till GA1. Blå, säkra GA1. Blå, säkra GA1. Kan det gå lågt? Där hade vi kort. Wow! Inneskydd, inneskydd! Nobel. Fall tillbaka till södra sena byggnaden. Till din hjälpställning. Gott. Jag håller kvar det. Technical norr, leading line 1. 10-27, akta er för det, technical där. Takt 265 grader, rörs åt höger. Tangolima, tangolima.
Då Lima tangar. Blåstatus. Blå intaget höjd 58, vi har kontakter söderut, nära, samt långt bort. Vi får kämpa att söka bättre. Taget, vi har kontakter som sig ut mot fältet 250 grader. Röd, förstärk GA1. Vi har skydd. Fin, eget artilleri på väg in nordvästligt. Fox uppfattar, klart skydd. Eget artilleri, nordvästligt, ta skydd. Danger close, danger close. Köp. Hur mår ni? Bra. Bra. Jag vill att ni försöker upp sen F1-markeringen uppe i nordväst riktning. Fortsätt att ria trillat igen. Okej. Okay. Vi ser där uppe. Ja, det är det. Inte det syd du? Vi har två F1. Ja, åt nordväst riktning alltså. Ja, okej. Okay. Ja. Så vilken F1-markör skulle vi ta? Ja, den där. Den södra. Det är när jag har blå. Jag tar bort. Kan ni ta bort? Jo, det kan jag. Jag kan ta bort. Yes, den gamla andra borta. Vi känner om vi är obeväpnad. Personal springer terrängen. 225 från blå. Jodel. Samt i alfa fox alfa observerar vi obeväpnad personal som springer ut i terrängen i sydväst riktning. Hotellet svaret lycka. Fisa, det är snyggt. Tack för det. Maskar Lima till samtliga hammer i närområdet kommer att nedkämpa kontakter väst, sydväst om vår position klart. Hämmer i luften. Faktiskt sydväst här 80 grader. Jonas sa. Vet du vad Ossi sa till mig? Nej. Du som gillar skämt. Det liksom inte vore en normal grej att gilla skämt. Du springer runt. Ni alla ser med militärkläder. Jag ser dem. Vi ignorerar någon. Det är det de ropade ut. Oj. Någon skadad? Tack för att jag kommer. Tack, 200 grader. Jonasson. Växlat är redan krönet där borta stället. Tack. Yes. Doppler. Håller du eld? Ja. Kommer ut på mig. Påskar nu. Kommer nu. Gott. Yes. Ledare på mig. Där. Det är krönet istället. Samma vinkel. Yes. Tackar på det. Högsta personskott var sen 200 grader. Ser något? Nej. Bra. Jag vill inte in något mer i norr om oss här nu. Jag får gärna hålla allting västerut nu om jag så blir glad. Alfsera, alfsera.
Sterling mot Sverige, eller kom. Från Fox Alpha, Grafsinia, F1 markering. Vi håller nordvästlig, som västlig samt sydvästlig riktning. Vi är i just nu inga kontakter i den här terrängen, så du kom. Fattat att vi har flertal skador inne på H1-byggnaden. Vi försöker bedriva sjukvård där. Kontakt 195 grader. Hammar. Sevling, vad sa du? Från Golf Alfa, vi har behov av sjukvårdsmaterial. Kom. Förstärk H1 byggnad med sjukvårdsresurs. De har större skadefall och dåligt med sjukvårdsmaterial. Kom. Taget, repetera byggnaden. H1, det vill säga södra, med södra byggnaden. Kom. Ytterligare kontakter 195 grader andra sidan ängen. Få träffa. Från Fox Alpha, vi har sjukvårdare på väg till er plats. Du kom. Tack för det. Nobel, jag tror ni kan vrida upp träna på tronen istället, så har ni bättre sektor. Ja, blå var så tajta där uppe. Ja, de har växlat där ställningar, så att typ där så har ni 230 grader bortåt, så bara släng ett öga norrut lite då. Men då har vi större, mer fokus där, jag tror det kan finnas kontakter. Jag täcker rakt norrut. Aj, aj! Rapporterande är sjukvårdsmantelös. BRDM, söderut. Samt Alfa, Fox Alfa, BRDM, gul väg, syd, söderut. Hotell Forsyrka. Det är den sista, kom. BRDM, gul väg, söderut. Kommer in, sjukvård. Alfa, inrapporter BRDM, är bekämpad. Alla Alfa från passerar försörjande som pågår just nu att Golf och Hotel håller kommer på plats på H1 markör samt att de täcker söderut och lite grann västerut. Break. Fortsätt Alfa sitta på 1-2 och täcker västerut och söderut. Vi väntar att kolla ner och går inte klart. Blå. Spanar runt oss, check. Jonasson, 84 ryggsäck. Tackar. Jag kör om jag ut på ammo. Är det någon 556? Ja, kommer. Magasin i ryggen, framåt då. Tackar. Är de med tillbaka? Oskadad av FG. Nej, vänta där då, jävlar. 240 grader, 250 meter ut, rakt ut på fältet. Kör. Kontakter, 240 grader ut på fältet. Nu ser jag att han är. Jag slutar. Kommer du upp till mig? Om du lägger ut. Jag drar höger. Jag har flera kontakter ännu längre norrut än det, eller längre bortut. Ja, yeah, taget. Ut, rakt ut på fältet. Jag står till där. Du kommer. Nej, det var det. Båda nere. Tango lima. Jag har fler snett upp höger om dem. Jag ser dem springa genom träden där.
alltså. Nej, den är längre högre ut. Typ 242. 245. Där omkring. 250, 260 grader, 260 grader, gruppstorlek. Båten lapa. Ja, ja. Hammer. Hammer. Obeväpnade nissar i det området. Behov av eld under stöd. UPK 1039, gul väg, UPK 507 norrut. Kom. Hammer är skadad att plugga hem och vi har blivit ombedda att flyga ut med Needle. Jag lägger ett nytt marken i utväg. Ja, det är taget. Plugga upp. Änd under stödkopp. 280 meter ut. Vänta, jag har en A4-kopp. Taget. Behov snarast väldigt skönt sen. Stödkopp. Det står redo på 10 sekunder. Kom. Kanske. Precis till vänster om han blir just själv. En meter vänster om han. Lite vänster. Tänk dig bara för att han ska bli. Ser han ligga ner där. Tänk dig bara för att salfa. UPK 507 norrut, Z-tab 1039, grova artilleri, hela det skogsbrynet, sluka. Skogsbrynet norr om UPK 507, kom. Z-tab 1039, sluka. Vart har vi kontakter, Amman? Ja, fall tillbaka till skydd. Nej, Kalle. Ja. 200 ungefär har vi vågar som kommer ungefär tidigt för allt på 3 minuter. Skyttegrupp och skyttegrupp. De går, de kommer hela vägen från typ 185 till 210. Är färdig hammar. Ja, taget. Tack. Kontakten nära 230, 100 meter ut. Rör skjut på närmsta fältet. Fox Alpha, god verkar kanske. Okej, håll det krönet. Vi försöker ligga bakom det så att ni kan snabbt komma dit. Första som östra om er, 10 på markören. 25 sekunder, sluta. Splash som öst, 10 sekunder, tack. Röd hörsatt från norrutskott. Röd bekräfta, hörsatt från norrut. Nej, rätt. Han är ner. Skott 300 grader. Två framme 503 på en och så här på FA2 markar kartan klart ut. Fox och taffa. Fox fuck up. Följ på övriga två grupper till 503 slutar. Övriga grupper 503, klart ut. Fox, led på mig. Vi rör oss ut från området. Led på mig. Röd. Först, sen blå. Röd. Kan vi känna de blå nere? Ambulstatus, gul, till och röd. Något vi kan göra utjämna, frågas.
KSB-radtaget. Jag kan offra ett KSB-marken. Får vi halt här? Gör en snabb fördelning av... Gör snabb fördelning av ammunition med KSB-ammo där innan vi rör oss vidare. Ta ett KSB Magnum i ryggsäck, Doppler. Har du koll på Daniel nu också? Okej, vi kommer rösta rygg på övriga grupper där nu. Jag hör dig och Kalle. Hota Rafa. Bra, på mig, vi rör. Status på er, ni är framme med 503. Hela arena, genomsagt samt jag får hus. Vi är redan för att försöka nästa linje. Ta en för hög. Strålande. Vi kommer köra en växelvind framryckning mellan grupperna. Golf har redan tagit upp på västra sidan bland annat sten. Hulingar kom. Tack, Geo tar på skog. Vi står kvar än så länge. Fox rullar in så att vi är redan. Vi har allt där. Så kommer ni fortsätta 50-100 meter framåt. Bönställning och därefter kommer golf. Ja, och så vidare. Foxarna kommer stå som fyra styrka och förstärka. Vi har friendlies. Taget HG, ja. Vi jobbar sig framåt. F, A, Q, R, F. Kämpade, nedkämpade tekniker. Okej, fel Fox. Vi kommer röra oss in säkra byggnad 7 nu. Mot land. Fel, ja. Kom. Vi kommer söka inbrytspunkt på denna sidan. Målet är gemensamt säkra byggnad 7, därefter ta hälsen i byggnad 7. Tack för det. Kör vi klart ut. Fortsätt led på mig. Ja. Fortsätt. Jag var beredd att förstärka om det är någon grupp som åker för mycket däng. Absolut. Jag håller mig i beredskap här. Och sen byggnad 7 vill ha sin sida. Vad sa du? Du vill ha oss i byggnad 7 sen. Vi går in säkran och tälsar Libyn. Han är in och säkrar det kompondet. Yeah. De andra två kommer hålla terrängen runt omkring. Och sen när ni har gått in och säkrat så kommer vi se vart, hur det ser ut. Yes. Beroende på det så går antingen grönt eller blått. Gott, då så. Ja. Mycket bra. Vi rör oss. Fox på mig. Led, springer. Springer. Call från hotell. Hotell har gått i eldställningar och eldstrid. Vi kan framrycka. Vi har kontakt med nära granan bakom. Det är uppfattat att vi framrycker, tar oss upp din höger. Klart slut. Går. Alla från oss, passera sikta på era respektive markörer sen. Alltså era tre markörer när vi väl kommer fram till det linjen. Tre, klart. Joggar. Joggar. Okej. Det som har varit lite strider, va? Droppa fram över den. Skott höger, skott höger. Ja, men vad är... Golf. Golf, så kom. Observerar vi, tas skottlossning, hörselförtron, UPK 504, norm med ens. Tar ni eld från UPK 504, 504 frågan så kom. Går. Hörselförtron där riktningen ens. Kom. Är det uppfattat? Halt. Halt. Ja. Svärm. Blå vänster, röd höger. Blå vänster. Kort lampa. Kom. Kan de förflytta ner mot höjden? Vill jag leda den? Ja. H3 man kanske. Kör du. Check H3 vidare, H54 om terrängen. Och vi kommer röra oss 185 grader från... Alla lampa kan passera. Syftet är att terrängen runt omkring första kompoundet med golf och hotell. Foxarna kommer gå in och säkra. Break. Beroende på vad vi ser så kommer vi antingen gå nordväst eller sydväst. Klart. Fox, framåt. Joggar. Också till vi ser mycket öppna dörrar inne i kompound där så att fian har varit eller är kvar i området. Fox, combat pace. Klart. Kolla bara. Upp en dörr högare. Status och hur är läget? Passera.
Bakom Alfa, status grön, vi befinner oss inte i strid. Ryk på dig hela. Yes. Vi har möjlighet att framrycka till komponent rakt väster om min position. Bra. Stora rummet klart. Bra. Nobel, älskar ni hittat. Jag öppnar porten. Ni har möjligheten att fortsätta framrycka. Jag öppnar porten. Var beredd att öppna. Vi väntar på att Fox har tagit säkert att jag får tre slag om. Klart in höger. Van Golf, klart slut. Där nästa. Klart in vänster. Fortsätt jobba där. Jag tänker bort. Snett bakom det också. Ja, öppna dörren här. Kallar vi då. Klart. Stäng dörren. Ta rädd, vi tar rädd. Jag lägger rök. Ta sista också. Ja. Ta sista. Samtal Fox Alpha, kompan 7 säkrat, klart sett. Rör oss fram till nästa husväg. Ja. Äldsta där, äldsta är det där. Massivt anfall, nordväst riktning. Blå, fortsätt täcka sydöstlig riktning ner med blå lin. Man får se att se något intressant. Har de där, alltså lagerlokaler eller fabrikslokaler? Jag ser skyttar, kom. Kör på. Kör på. Kör på. Kontakter. Ja, knä. Ge på knä. Blå, säkra byggnad 6. Blå, säkra byggnad 6. Och så, vi bryter in här. Vi kan få plats på övervåningen. Blå, bekräftar nu det. Jag observerar 50 allas bilar samt konstiga märkningar och så vidare på byggnader. Södra kompanen. Öppna. Fokusera på det. Till att börja med. Bra. Klart vänster. Öppen dörr. Hållman. Hållman. Ta och bygga 6 säkra borta. Stäng dörren. Första våren är säkrat. Jag ser inget. Ställ av, ställ av. Hela kompan först till fram till leadline säkrat. Sluka. Taget, ni inte hittar någon. Svar, Ekom. Blå säkert, bygga säkert. Taget, vi kommer fokusera på blå linjen mot södra kompandet. Golf i strid uppe i norr just nu. Jag vill att ni sätter upp er ställningar i vänta golfslokan. Det är gjort, klart sett. Okej, Fox. Planen är att fortsätta framryckning med blå linje. Golf dock i strid i nordväst riktning. Wow, jävlar. Fjäll skadad. Yes. Jag tror jag tog eld från vänster, Nobel. Ja, ja. Det är uppfattat, Jonas. Golf, hoppa. Jag har kontakter 135 grader. Uppfattas, va? Fiender. Då ska jag kontakter 135 grader. Alfa, sida. När kommer ni få börja framryckningen? Vi kan påbörja framryckningen så fort sjukvårdsmomentet är avklarat här. En minut, kom. Blå blir om sidoräkningen när vi har kontakt ner mot Rosella, fast på så. Klart slut. Jag känner om ytterligare förväntningar personal som kommer in från oss. Jag har fler kontakter för jag är inne från oss. Fox, vakna. Hotell som gått som utraderade, så vitt jag vet.
Vi kommer, Fox. Fox, samling på blås omgång. Osse? Ja. Kalle. Ligger på leading line framför punkt HA3. HA3, du fattar att vi kommer. Visst är mot Alfa, så därför bra. Han misstänker att han är den enda kavel i. Låt Alfa vara vår öster. Där ute. Där du kontaktar så parkerar du bakom dem. Ja. Ska du ta lilla bilen? Ja, passera. Sporadiska kontakter. Jag taget, vi kommer rubba upp till er förstärkare så länge. Har det tvåhjort. Jag tror även ni fick kontakt i Ulrike. Golf håller på säkert länge. Så att man förstärker han på position. Jonasson? Ja, det uppfattar jag. Jag säger att ni passerar upp till Hotel Alfa att förstärka den position tills det är lugnt där. Röd kommer hålla kvar här. Har du mitt hand här? Röd gräver ner. Fox Alfa. Jag ska inte fråga sig att Golf Alfa kommer nu från norr och säkra igen. Golf fast. Fox Alfa kom. När Golf har förstärkt upp hotells position så vill jag att ni påverar framryckningen mot byggnad 11. Byggd 11, kom. Så jag tar fram till luren och påverar in bryta. Klart så. Möjligt kontakt till rygghörsattationen i riktningen. Golf rör sig in nu öster av oss. Kan vara dem. Kalle, jag ska bara säga. Golf Alfa rör sig nu genom sektorn där. Vill du fortfarande upp oss eller vill att vi ska stanna kvar och fortfarande hålla söderut? Vi kommer att röra framåt. Okay. Inbryt 2FA. Inbryt 2FA. Blå, vi kommer säkra på kompan 11. Vi kommer röst till röd till mörken. Röd på mig, röd på mig. Vi vill att vi ska invänta röst position. Svar nej, vi kommer röst gemensamt framåt men bekämpa så mycket vi kan därifrån. Röd på mig. Röd, vi kommer röst norr om den byggnaden. Röst röd äldsta, ni får skära av terrängen. Ja. Ja då. Snyggt. Kalle blå kontakter vid. Går. Ut med så mycket spräng du kan i terrängen här så tar vi och fortsätter framåt. Det är taget. Du försöker eliminera. Spränget. Nobel, dra spräng fram i terrängen där. Jag har ingen spräng. Ah, taget. Never mind. Okej, röd på mig. Vi kommer röst framåt. Markeringen röd där istället. Röst. Vi kommer komma i strid inom korta nu. Har någon som har spränggranat? Ja. Hampus. Bra, toppen. Vi har hörsattation kontakt 260 grader. Vi rör oss in här bakom så är vi lite skyddade mot dessa. Hampus är inte kvar. Hampus är inte kvar. Eller vanliga granater har vi. Yes. Båda. Äldsta ner, äldsta ner. Okej. Nobel håll kvar där, Osse på mig. Ja. Osse, vägen ja. 160 grader. Täckt den, inget kommer fram där. Blå fram. Ja. Första person, kontakter. Täcker den höger nu. Nobel täcker min. Samt Alfa, Fox Alfa påbörjar nu inbryt. Kompan 11. Golf Alfa, vad ska du komma? Golf Alfa, Fox har påbörjat inbrytning. Byggnad 11. Klart slut. Golf Alfa. Hotel Alfa från att passera. Jag vill att ni påbörjar inbryts 14. Har du måste säga BTR nu? Ja. Jag kommer upp den inbrytspunkten. Hotel Alfa påbörjar framryckning mot 14.15. Klart slut. Alla på sitt förlån låter som väg in från sydöst kvar. 30 sekunder, 30 sekunder. Och kom in på. Kalle nere. Få ner honom i skydd. Försöker.
Vi hamnar här. De är här, det är de jävlarna.